Kära vänner, en dag som den här, den måste vi helt enkelt börja med ett svenskt kulturepos av sällan skådat märke. Allting går igen, ur tidens grums och mögel dyker upp ett skrämmande fantom. Även Grekland hade sina vandervögel fostrade i Sparta och i Rom. Ur seklens skuggor, ur årtusendets damm, ett mystiskt spöke i nutiden stiger fram. Det är den ökända hästen från Troja, moderniserad till femte kolonn. Ja, major Quisling, han är en papegoja som imiterar så gott han har förstånd. Vi är oss synbart blott fredliga pågar med grekisk rakborste ut i vår hatt. Men ett huj tar vi fram våra bågar och stormar Troja från insidan by natt. Och det är Europa som högljutt hörs hoja att makta rätt har nu fått sin symbol. Det är den ökända hästen från Troja som alltjämt spelar sin gamla hjälteroll. Ja, det var ju Karl Gerhard där och ja, de, eller så vill jag säga, numera ganska många känner ju igen den här typen av textning och diktning. Fantastiskt, fantastiskt. Vi skriver den 18 augusti 2021. Och festen börjar ta fart, ta med fan alltså. Och det är då ett som är helt jävla säkert. Och då minns han, då är det också något annat som är säkert. Det är dags för ett onsdagsmys, ja. Det här är ju lite speciellt. Det är det ju faktiskt. De flesta tycker det är liksom sådär, ja, det går ju snabbt här nu. Alltså, snabba vändningar och ja, det är ju många som inte hänger med kan man säga. Och de strategiska opinionsbildningsstrategerna, de har det inte så lätt helt enkelt. Djupt går kärlen här i nord brukar man ju säga också, om man ska vara lite evertobisk och då. Och ja, och sanna mina ord, det är krig och politik som har fördärvat. Det har varit många i det där, inte minst kring den här pelarorden, det ska man kanske minnas i de sammanhangen. Jaha, och det kommer en utveckling som inte liknar någonting för de som inte har upptäckt det riktigt ännu alltså. Och som vanligt, ni ska ha stort tack från hjärtat alltså. Så, och det är ju som ni själva märker fantastiskt berikande när alla hjälps åt. Kommentatorsfälten är ju någonting värda att läsa alltså, det märker ni själva. Det kommer mycket bra och ja, det är berikande med varandra och det är det som är själva meningen med att vara många, att berika varandra just på det sätt som nu sker. Vi ska ju ha en turné här som börjar i slutet på nästa vecka och ja, det är ju ett väldigt drag kring det där kan vi säga då och ja, vi får naturligtvis hem och vila oss lite grann efter det och sen kör vi väl igen då och ja, så får vi väl hålla på så tills vi har så att säga nått dit vi ska i den meningen att vi har knutit kontakter och så vidare. Ni ska ha stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska verkligen ha ett stort tack för att ni hänger på kanalen och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och hänger på telegramtjänsten. Ni är fantastiska. Ni är världsledande som ni själva märker och det är ju bra när man ligger sämst till och vad det. Det jämnar ju ut sig på sikt eller som sa kärringen som sket i underlivsporslinet höll jag på att säga. Men i alla fall, det är så, vi slutade ju förra gången lite grann med den här afghanska presidenten Ghani som var så att säga pekuniärt orienterad och så vidare och sådär med sin eminente presidentrådgivare. Så ja, det har ju blivit lite bakåt, ja, tempo bakåt gör om helt enkelt på underrättelsetjänstverksamheten i Afghanistan och det här är ju någonting som
ja, ska vi säga, fyller medierna antingen de vill eller inte, och de är ju så att säga tvungna att hänga på i den delen. Och vad handlar det här om egentligen? Vi vet ju det här att ekonomi är ju 15% då av det moderna kriget, men 80% är ju informationshantering, och det är ju det vi ser egentligen är det stora kriget, det krig som förs i medierna om opinionen, det krig som vi för till exempel med den här kanalen och den här typen av upplysning och folkbildning som vi bedriver till ledning för vidare ledning och upplysning. Alltså alla fyller på bakåt och ser till att berika varandra som nu sker. Och det här går ju liksom inte att stoppa då när det väl har börjat. Det är en organisk tillväxt det här, och den växer av sig själv. Och ju mer föda den får, det vill säga ju mer falska dumheter som kommer upp, desto trevligare blir sarkasmerna helt enkelt. Och jag måste ju säga, en del av er har ju utvecklat... Alltså det är bra, det lockar till skratt så det räcker och blir över. Så vi får väl skärpa oss här då som håller på längre fram i fiskstimmet här. Så ja, vi är ju trots allt lite egofixerade, vi vill ju ha alla skratten själva. Ja, så är det alltså inte. Det är fantastiskt, det är helt fantastiskt det här. Och många tycker ju att det här är väldigt tråkigt. Det kan man ju låta dem trycka faktiskt, för det är verkligheten som gäller, och det här är ju inga nyheter. Och om vi ser tillbaka till vad redan Karl Gerhard fattade i de här sammanhangen, och dessutom påstår att man fattade redan i Sparta och i Rom, så känns det ju på något vis som att någonstans måste vi komma fram till ett paradigmskifte om vi inte ska bara gå i cirklar. Och det råkar vara nu när det moderna krigets bestånd delar ser ut som de gör, och tillgången till information ser ut som den gör. För det går nämligen inte att jämföra informationsrörligheten på horisontalplanet med hur den såg ut på de gamla grekernas tid helt enkelt. Det är lite olika saker. Det är alltså så föga troligt det här med Platons grotta i dagsläget, även om man för all del kan tro att några sitter i Mellogrottan och så vidare, och sportgrottan och såna här saker. Det är absolut alltså. Och man får ju de här projiceringarna som skyddsmekanismer som Kent Werner då visar upp i form av att han säger sig då vara historiens största uttydare av andra människors känslogrundande värderingar. Men det ska man nog ta med en nypa salt när han håller på det här viset. Man ska till och med ta det med en hel gruva salt, och man ska kanske till och med dra det till så långt som att Kent, han vet minsann hur ett stackel fungerar. Han är en riktig stackelkännare helt enkelt på den bogen, ser det ut som. Och är han inte det, så ja, det är nästan svårt att säga vilket man skulle föredra i den meningen. Men vi får väl se hur det blir med det, med tiden i vart fall. Och vi drar oss till minnes att vi slutade förra gången någonstans med det här med att JP Morgan och en massa globala banker då hade flyttat runt biljontals dollar i så här penningtvättsverksamheter. Och det där är ju någonting som det skymtar fram emellan varven. Men det här är ju någonting för globala banker. Då är det ju inte frågan om att man håller på någon liten marknad i någon liten by i långt bort i stan. Det är inte det här handlar om alltså, utan det är någonting annat, och då måste det ju vara så att säga sådana där globalister inblandade i sammanhanget. Och då vet ju vi ungefär vad som ligger i farans riktning på just det antagandet. Det blir ju inte så mycket, och det är ju det där med hur många sådana där jävla globalistfamiljer finns det egentligen? Ja, i USA har man ju kommit fram till att det är Rothschild högst upp då. Och det måste man kanske hålla fast vid en stund till. Och vi har själva tidigare då, när vi började lansera det här med, det gjorde vi nästa, eller det gjorde vi från början då, att det såg ut så här, för det var ju de som plundrade Kryger, och det var ju kanske lite överskattning av, så att säga, opinionsbildningsklimatet i stort, kan vi ju villigt erkänna att det var inget bra antagande helt enkelt. Det har varit ett tempo bakåt, gör om och gör rätt istället då. Så fick man göra lite mer noggrant. Och
I alla fall så det, börjar man i USA då komma fram till att det är så att säga där någonstans det ligger. Men sanningen är väl den då kanske att Rothschild någonstans efter Napoleonkrigen började drabbas av så att säga, en kraftig utförslöpa i rullningen helt enkelt. Gick söderut, duktiga tag va. Och så där höll det på då. Efter då, första världskriget var det i princip klart då, så att säga när andra världskriget började kan man säga, då var det helt klart, då var det vad det var och ingenting annat. Och det här, varför gör man så här då? Det kan man ju säga att det handlar ju trots allt om opinionsbildningen i det här, och det handlar om den allmänna opinionen då alltså. Och det går alltså inte att ta för stora steg. Det blir liksom vad det blir då. Det blir pannkaka av alltihopa. Och det där ska man ha i minnet nu. Den här ekonomin är alltså en del av det här. Och det måste man ta hänsyn. Vad egentligen återstår då, det är ju de här 5% då med kinetisk militärverksamhet. Man flyttar runt lite kulor och krut och gubbar. Det har vi ju sett spektakelexempel på här och nu då. Och det är ju kanske värt att minnas. Så där kan man ju säga så här med truppurdragningar och såna här grejer. Det blir liksom en rad olika parametrar som kommer till i det där när man börjar särskåda det lite grann. Och kan man ju till exempel säga då att man vet inte riktigt hur många som är kvar, amerikanska medborgare som är kvar i Afghanistan. Och det kan man ju säga är lite anmärkningsvärt. Men man kan ju säga att Erik Prins kanske har en bra uppfattning om vad det här kan röra sig om för någonting lite grann. Det kan man ju tänka sig livligt. Så. Och de här underleverantörerna, entreprenörerna då som finns hela tiden, nämns hela tiden i de här sammanhangen, det är också någonting som verkar liksom lite diffust. Vad är det där för någonting egentligen alltså? Vad är det där för någon typ av verksamhet? Ja, det är legoknäkteri i en och annan form, en eller annan form, så är det ju. Och det ska man också komma ihåg i det här nu. Och det är inte sällan så att de här har då en gammal militär bakgrund. Det har de ju alltid då, någon form av gammal militär bakgrund. Så det blir ju lite som, ja vad ska vi säga, en privatarmé hit eller dit. Och när det gäller Pentagons utgifter så är ju det så att säga en bokföringspost som är något diffus inom den amerikanska statsförvaltningen, precis som Federal Reserves balansräkning. Det är ju så. Och det är naturligtvis av förklarliga skäl. Och det vanliga skälet är ju då de här ekonomiska aspekterna på den här frågan, som i sin tur härrör ur vad är pengar för någonting? Hur skapas de? Vilka effekter får det med sig? Vad leder det här till på lång sikt för ett samhälles utveckling? Och sen är det ju ytterligare då en konsekvens av det här. Det är ju att det här måste ju bli ett globalistiskt system, för det måste ju växa och man måste kunna flytta belastningen från svagare punkter in till starkare ekonomier för att det här inte ska krackelera. Och för då brister hela trovärdigheten. Och det här är ju det moderna krigets så att säga utseende. Det är ju skapat nu för att upprätthålla det här systemet. Så det hänger liksom ihop. Och hör och häpna, ett par stycken av de här gubbarna som ingår i de här svängarna, de känner varandra. Och det har de gjort väldigt länge. Och vi slår ju som vanligt ett slag för den här föreläsningen om det militärindustriella komplexet under ett tjänstkollektivs framväxt på YouTube. Bra att känna till i de här sammanhangen, om vi säger som så. Inte någon nackdel alls i dagens läge. Ja, och vi har ju pratat om George Soros som husses lilla marionett och hur han angrep Xi Jinping, och det är ju naturligtvis en konsekvens av det här. Frågan är väl närmast om så blatanta eller flagranta övertramp egentligen skulle tillkomma överhuvudtaget. Det gör ju liksom ingenting bättre när man redan har förlorat. Hur kommer det sig att man gör det? Ja, det är till för att skapa en optik. Vem kommer den optiken att gynna? Den kommer inte gynna George Soros. Den kommer inte gynna Investor. Det är alldeles uppenbart. Det är alldeles uppenbart. Om vi nu säger det här att som för exemplets skull då, så säger vi att här under livsporslin ser då att han vet ju att han har ju problem med Kina, och han vet ju att han så att säga har en rätt så hyfsad sudd på konton som egentligen inte borde sitta där, som har ett ursprung från Kina. Och
Är det här verkligen rimligt då? Ska inte han vara en djupa staten-gubbe? Är det underlivsporslin? Vad händer här nu egentligen? Han ska vara den verkställande handen. Och det ska man ge honom. Han borde kunna få ett Nobelpris om man löper det här i den här takten. Det får man ju se. Det är ju ett världsrekord som kommer att vara svårslaget under väldigt lång tid. Alltså. Man skulle kunna säga att i herr Underlivsporslins fall så är det ju så här att han kommer ju att tillhöra det fåtal som väldigt många har att tacka för väldigt mycket genom sitt idoga skådespelande. Så kan man säga, det finns ingen rimlighet längre i att tro att det här beteendet som han visar upp är tillkommet av någon annan anledning än att missgynna den djupa staten. Så kan man ju säga. Och ja, det står ju och faller då med, finns den här djupa staten överhuvudtaget som så att säga någon form av betingelse som är global? Finns det så alltså? Finns det konspirationer? Finns det någon som ägnar sig åt strategisk planering med ett enskilt nyttomaximeringssyfte? Vi börjar komma ner på de riktigt enkla frågorna i det här. De flesta vet svaren på det här nu och det går liksom inte att motsäga i den delen. Det har till och med gått så långt så det finns etablerade politiker som försöker svära sig fria från sin egen roll genom att beskylla Anders Lindberg för att tillhöra den djupa staten, värt att notera alltså. Och det är ju många nackar som det viner runt nu alltså. Det ska man ha klart för sig. Den här piskan som kittlar, den börjar kittla andra nackar nu helt enkelt. Ja, de här feta nackarna helt enkelt, ja. Det är ju lite trevligt sådär på en regnig onsdag. Ja. Och som sagt, jag slapp ju det där lilla finkeriet på Facebook och jag vet inte om jag beskrev det, jag tror inte jag gjorde det riktigt, så jag publicerade ju en bild, alltså det var ju inte något anmärkningsvärt alls. Ja, och sen blev jag fick jag 7 dagars avstängning och sen ja, jag fick protestera och jag protesterade och då fick jag från Facebook att ja, nej, de hade så mycket sjukdomar på Facebook, så mycket covid, så de kunde inte behandla det, så jag fick behålla mina 7 dagar helt enkelt, så det är lite schysst. Jag tänkte, det var ju väldigt av dem, så jag gjorde ingen sak av det, för jag tänkte att det kan ju vara så här också att nu har någon blivit sur för jag har gjort massa saker som jag inte liksom, ja, som vanligt och sprungit för. Jag minns en gång speciellt när jag gav mig på Turkiets handelskammare och ja, det där var ju sådär kanske och ja, jag fattade ju liksom att när, ja, vad ska vi säga, Erdogan, ja, Recep Tayyip Erdogans son började sälja olja, va? Och visade upp sådär med IS-gubbar och sådär, tänkte man ju i sitt stilla, Bilal heter han, Bilal Ergan, då tänker man ju i sitt stilla sinne så här, ja men det där kanske borde han kanske kunna tänka sig att det skulle han väl möjligen ge fan i alltså. Det kan man ju tänka sig kanske då sådär. Och ja, det fanns ju vissa inslag där av den svensk-turkiska handelskammaren och den ska man väl tänka sig kanske då ur ett historiskt perspektiv. Den har väl sina grunder i att Sverige och Turkiet bedrev någon form av handelsverksamhet och vips så är vi tillbaka vid den här Gustav Oskar, va? Och är vi tillbaka på 20-talet redan, va? Och där är vi tillbaka till innan freden i Lausanne och så vidare och hela den här grejen. Och ja, så att säga, det svenska fotavtrycket är precis som Karl Gerhard beskriver här alltså. Vi har haft fingrarna i alltså. Och det är väldigt länge. Väldigt, väldigt länge. Och sen kan man ju säga så här att det kanske inte är den mest klarläggande pedagogiken i alla lägen som man, eller jag, har så att säga använt. Men hela tiden har det ju också byggt på att det här roliga som kommer i de här diskussionerna i olika trådar, det skojade lustiga liksom och man skrattar och tycker fan vad bra att jag fick reda på det där och så vidare. Så där. Ja, men det kommer ju genom att folk uppmuntrar sig själva till att agera, till att söka, till att finna, till att dra slutsatser, att fundera. Det här verkar ju lite konstigt ändå, va? Ja, sådär. Och det är därför, helt enkelt. Det går ju inte heller att skedmata. Det blir värdelöst då, alltså. Ju mer skedmatning, desto mer passivisering. Det väcker ingen hunger, helt enkelt. Det blir som gapande fågelungar till slut. Och det fungerar inte i de här sammanhangen. Vi måste ha en självgående tänkande, en enskilt tänkande, fristående individ i befolkningen. Tillräckligt många sådana måste vi ha. Och då kommer det funka. Och vi måste minnas att det är det vi ska ha.
Vi måste hela tiden komma ihåg vad som måste vara vår strävan i den delen. Och det är de här egna känslogrundande värderingarnas ifrågasättande. Vet jag allt på hela jorden verkligen? Finns det ingenting jag inte vet? Den frågan är inte helt omöjlig att besvara för någon faktiskt. Och det är ju som det är. Och Sputnik tar ju vara på det här väldigt tjusigt och skriver då i lite sådär nästan kanslisvensk prosa som man översätter då. Då tycker de svenska skattemyndigheten som har då skickat ut en undersökning gällande den här Fazli. Och han är alltså chefsrådgivare till den här forna afghanska presidenten med sin stora pekuniära orientering. Det kan man ju notera då så här. Och den här chefsrådgivaren då, han är alltså även svensk medborgare. Det har ju alla märkt nu alltså, att det är ju rätt många utländska statstjänstemän på hög nivå alltså, som faktiskt har ett svenskt medborgarskap. Det är liksom, är ju inte något annat land på den här planeten i alla fall som håller sig med ett hov av såna här människor. Och sett ur perspektivet vad den verksamhet som bedrivs i Afghanistan egentligen innebär då i förhållande till narkotikatrafficking och annat, så blir man ju lite undrande här. Finns det ingen heder och moral alls i Sverige? Nej, han säger ju det, vi stormar ju inifrån där. Och, så att säga, Så, på natten när vi inte syns och märks. Och han har då fått bidrag i olika former och det rapporterades alltså i tisdags. Och det är väl lite sådär udda kan man tycka att inte det här upptäckts. Men varför har det inte upptäckts då? Det var kanske meningen att det inte skulle upptäckas. Och man visste om att det var så här. Tillräckligt många visste om att det var så här. Tillräckligt många agerade för att skydda den här informationen från spridning. Såklart. Och så ser det ut. Så korrumperat är det givetvis. Att det här behöver komma ut i andra länders medier då. För att på så vis tvinga in det i Sverige. Ja, det beskriver ju vad vi har sagt ska komma i den här delen av utvecklingen. Det här kommer att rulla in i det här landet. Och sen är det ju inte så där supersvårt då. Och ja, man kan ju till exempel göra så här då. Man kan ta det här Sweden Abroad till exempel då. Och kolla vilka företag som finns i olika länder. Och så kan man ju, det är ju de gamla vanliga alltid då. Sådär. Så tar man Afghanistan till exempel. Och där finns det inget företag enligt Sweden Abroad längre. Det finns inga uppgifter där. Men om man, som Kalle Blomqvist skulle göra då, om man hade haft en dator på sin tid, så hade han ju tagit och googlat då till exempel Ericsson Afghanistan. Mer behöver man ju inte göra, så ser man att det finns ju där ju. Men nu har de valt att ta bort det på UD, så det säger kanske någonting om så att säga en moralisk hållning på UD som kanske inte bara syftar till den svenska befolkningens väl då, skulle man väl kunna misstänka. I någon mån. Bara lite givetvis. Inget mycket alls. Bara pyttelite sådär. Ja. Men ni förstår själva vad det här ungefär handlar om som vanligt. Och det är statliga gager och så vidare. Och presidentrådgivning är ju en bra grej. Då om man ska ha lite inflytande i ett land kan man ju säga. Man skulle ju nästan kunna säga att den här presidentfiguren luktar lite marionett med avseende på presidentrådgivningen och kontrollen över telekominfrastruktur och kraftförsörjning. Det skulle man väl nästan kunna säga. Sådär. Och det är Stockholmsbyråkratin i sin prydo. En annan prydohistoria, det är goa gubbars anda. Och vi kommer ju ihåg det här med olika fotbollsspelare i Blåvitt som byggde kåkar. Och det var Ejo och kommunala bolaget som stod för fiolerna. Och det var det ena med det sjunde. Och det var Bergrum som oljelager då som såldes hit och dit. Och Skandiahamnen, Eva D. och
Ja, och verksamheten i Göteborg, den krympte ju inte exakt under andra världskriget heller. Av någon anledning. Inte det minsta. Och, men jag tänker låta experter på den typen av, ja, vad ska vi säga, intrigskapande hamnverksamhet. Jag lägger det i händerna på de som har varit och kan mycket om det, helt enkelt av olika anledningar. Vi har en sån expert i vårat lilla gäng, helt enkelt. Ni ser ju på utseendet vem fan det kan handla om, förstås. Alltså. Och för alla som träffar Conny på den här turnén ska ni be om berätta om den här kärringen i Karlshamn. Och den trådlösa telefonen, den är bra alltså, den är klockren. Som sagt, det handlar om kvantatorerna i det här. De här kvantatorerna går ett par gånger om dagen hela tiden beroende på omfallsprinciper. Alltså vi har en motreaktion, vi har ett spel. Det här är det här spelet som man nu har kommit fram till i medierna. Det är 7 drag kvar på schackspelet. Man vet då liksom att det kommer gå så här, men det gäller att fördröja det här. Det gäller att ställa till ett kaos möjligtvis så att det skapas handlingsfrihet nog att bryta det här mönstret. Men så att säga, båda parter är mycket väl medvetna om hur den här situationen ser ut. Och nu på de här sista 7 dragen då, eller vad så kallar det för, så kommer ju naturligtvis effekterna bli allt mer påtagliga i det att lojaliteten inom ramen för det här, ja, djupa staten-sekten då, den kommer att bli lite matt, helt enkelt. Det är ju så att egennyttiga människor är ju inte krigare till slutet på det viset. De har noll i offervilja, helt enkelt. De måste vinna själva på det här. Det är ju så. Och därför förlorar de alltid. Till sist. Sen kan det ju ta lång tid. Och det här har ju tagit lite tid. Det ska ju inte förnekas. Men å andra sidan, här är ju en rätt så rejäl grej. Det handlar ju dock trots allt om en global företeelse. När det gäller den här kvantum eller kvantatorerna. Frågan då, så är det ju så att Kina har ju spelat schack rätt lång tid, alltså så har också Ryssland. Och när de talar om att de har en dator då som är, vad det nu var, hur många gånger, men det var väl en kvantriljon gång snabbare än nästa bakomliggande då, eller sådär. Och ja, då är det ju som det är, alltså naturligtvis, de talar ju inte om det, och det är ju ingen idé att köra bluffar i det här. Och man kan väl säga så här, viss demoralisering, det blir ju av ett sånt uttalande, men det är liksom heller ingen som tvivlar på att kineserna, som trots allt har en rätt mycket tillverkning i Kina och så vidare, har lyckats snappa upp ett och annat. Det kanske man ska tänka på här. Och ja, det är klart att man kommer ta de svenska bolagen och de västerländska intressena på i materialrätten dessutom. Man är ju inte dummare än så. Man tar dem på deras starkaste kort, och då blir det ju inte mycket kvar av resten om man håller sig lite hovsam i uttrycket. Göteborg kastar loss och sätter kurs mot Stockholm, alltså. Den här fina skojeriskutan som, ja, står för, eller som symbol för, någonting som folk i allmänhet inte förstår i det här. Vi är långt bak i historien naturligtvis i de här sammanhangen. Men ja, det vet man ju aldrig med Gustav II Adolf och de här turerna kring stormaktssidan. Vi vet ju någonstans att Vasa förliste. Det vet du ju. 28 där. Det gjorde vi ju. Ja. Och vi la upp en omslagsbild i det här myset. Som har ett rött slott på bild. Man kan säga att den miljön har historiens vingslag omkring sig. Så det kan vara värt att tänka på i det här. Det är ju inte omöjligt att någon enstaka människa i något annat land har förstått vad det här är för någonting. Det finns numera inte många meter därifrån en guldbro också som förbinder någonting.
Stockholm som sådant. Var ligger det någonstans i förhållande till annat? Ligger det någonstans mitt emellan någonting? Kan det vara någonting som någon har tänkt på också? Det kan det ju kanske vara. Jaha, men ja, vad ska vi säga? Kina, de tänker ju avser ju då erkänna den här talibanska regeringen. Då sa vi ju senast i det här. Och ja, det går ju tämligen snabbt då. Och de talibanska representanterna har varit på Kina, eller varit i Kina, och man har diskuterat olika frågor, former och så vidare. Och det här har naturligtvis varit i säck innan det kommit på sig. Något så in i helvete. Det har planerats under lång tid. Och det här är ju inte bara 5 minuter. Det kan vi vara helt säkra på. De här talibanleden, de är så infiltrerade så det liknar ingenting. Helt säkert. Och i det här laget så är det klart att det som finns kvar i Afghanistan från amerikansk sida eller med, som amerikanska intressen, det är ju svårt att, så att säga, veta exakt. För de har ju naturligtvis märkt att det börjar blåsa snålt. Och då är det inte så att de anmäler sig, vi har varit lite dumma i det här. Så är det ju inte. Så ja, vad ska man säga? En viss förlust kommer ju helt säkert att bli faktiskt. Men vad det blir en förlust av, det är så att säga inte riktigt lika klart, och det kommer förmodligen heller aldrig kunna visa sig rent utav. Det kan gå så långt alltså, men då är det så. De här människorna har trots allt valt det att göra det de har gjort. Och det ska man väl komma ihåg. När den afrikanske presidenten flyr då med alla de här pengarna då, så ja, vad ska man säga, tycker den ryska ambassaden att det, ja, det var väl inte så bra kanske. Och man sätter då rubriken på det här, eller i det här, man skriver då i ingressen i alla fall, money, money, money. Och det är ju en ABBA-låt som vi alla vet. I de här sammanhangen då, det svenska musikundret kommer att bli en tråkig överraskning för många. Behöver inte oroa sig för det. Det handlar om opinionsbildningen. Oliver Carlson, eller Tucker Carlson i Hollywood, det var heller ingen slump. Man kände till de här grejerna redan för länge sedan. Man förstod vikten av massans opinion, massans åsikter, massans känslogrundande värderingar, hur man ska använda de instrumenten och spela på det här för att kunna driva politiken i en önskad riktning som egentligen bara gynnar en själv, medan befolkningen tror att det kommer att gynna dem. Så. Och det är så att säga det modus operandi som vanligtvis har använts då. När det gäller opiumet i Afghanistan så vet inte jag. Vi har väl skrivit några kilometer om det så där under hur många år som helst. Till och med om heroin och allting sånt där. Och det var ju ett patent hos IG Farben då så där. Och vad det är för någonting det här med morfin, etika och så där. Det är liksom, det är intellektuellt färdigt. Eller det är avhandlat helt enkelt. Och ni får söka på bloggen i den delen. Och ja, det här är ju, så att säga, många människor vill ju ha, alltså så att säga, de vill ha matningen ändå alltså. Det är ju, som man säger, så det är ju liksom nästan som man får skäligen misstänka dem för att ha ett liksom tvivelaktigt uppsåt i det här. Jag menar, de får väl köpa eller inte köpa det som sägs eller det som uttrycks. Och är man villig att börja kontrollera och gräva själv, så kommer man ju hitta andra saker till styrkande av det ena eller andra. Så är det ju. Så vad finns det att egentligen diskutera i den delen? Det här är ju, många av de här sakerna är ju nu färdig hanterade alltså egentligen. Nu är det ju bara själva utbredningen som är frågan. Och Candace Owens, hon är ju en rätt så skärpt människa på det viset, och hon greppar ju bollen direkt i det här och
påstår då att Joe Biden instruerades då av Kina och de intressen som har finansierat Hunter Biden och honom. Och de instruerade honom att dra tillbaka de här trupperna från Afghanistan, och så gjorde han det då. Och det kan man ju säga, det är ju lite snävt sådär, men man får samtidigt förstå att i den breda delen av den amerikanska befolkningen så har inte förståelsen kommit längre i utvecklingen, och då får man ju så att säga, ja, tala med dem på det viset helt enkelt, som de förstår. Så att det var ju inget bra gjort, tycker de då, när vi har ju lagt jättemycket pengar på det här kriget, och så gör han så här då liksom, när, ja, och så vidare. Och sen får man ta det från nästa nivå man har kommit till. Då har man kommit någon vart. Då. Man får ta det i små steg helt enkelt. Och det hade alltså ingenting att göra med att avsluta kriget, och allt att göra med att Hunter Biden och Joe Biden hade fått pengar då. Det kan man ju säga är lite sådär. Och det här var för att Kina ska bli en global hegemon då. Och som ni har sett och förstår, så är ju den här kommunistiska, hårda, jävliga diktaturen som är värsta förtryckarna. De har ju värsta övervakningssystemet i Shanghai, och rådgivare till borgmästaren i Shanghai är ju ingen mindre än herr Wallenberg. Och det kan man ju tycka är lite speciellt. Han är ju inte så mycket för mänskliga rättigheter i Kina oftast, och egentligen inte hemma i Sverige heller, som det verkar numera. Ja, vem vet, han kanske främst ser till den egna plånboken, vilket då i någon mån har anförts av rätt många genom historien de senaste 100 åren faktiskt. Och det kan ju kanske ligga ett korn av sanning i det. Och ja, kan det här ha varit planerat liksom, hela grejen med Candace Owens, att de ska ta det här steget just? Och ja, det ska vi nog inte utesluta, rättare sagt. Det borde man vara lite naiv om man tror något annat. Helt enkelt. Jaha. Och den nationella säkerhetsrådgivaren i USA är förvisso ligger inte svensk och får bidrag på det viset, men det är ju liksom ingen som tvivlar på vad den här underlivsporslinske Delawarean candidate egentligen håller på med. Så stacklad eller inte. Och han säger hur som helst, den här säkerhetsrådgivaren, att det är den afghanska arméns villighet eller vilja att försvara Afghanistan mot talibanerna som ligger till grund för det här maktövertagandet. Och det är ju naturligtvis inte ett skitsant. Och man kan väl säga så här, att man lämnar utrustningen bara som man gjorde. Man kunde ju åtminstone ha gjort som man gjorde med papprena då till exempel. Man körde dem i destruktorn eller brände dem eller vad som helst. Eller sprängde något i luften kanske rent utav man gjorde. Så kan det ju vara också. Och så vidare. Men man inte gjorde det, det säger ju någonting annat då, naturligtvis. Alltså militär eller reguljär hårdvara är ju vad det är då. Och man kan nästan räkna ut hur lite man än är som barn då, att det, ja, man ska helst inte ge vapnen till fienden alltså. Det verkar ju osedvanligt korkat alltså. Och som sagt, militära fortskaffningsmedel eller, ja, de har inte sällan självdestruktion alltså, så, av flera anledningar. Så är det också. Jaha, och ja, man skriver i Breitbart då att president Bidens presidentskap kollapsade med Afghanistan, och det var väl kanske milt uttryckt. Men frågan är alltså om inte underlivsporslinet ska köra rätt mycket längre alltså i det här. Och det innebär ju i så fall att då kommer ju det här valfuskhistorien, då måste ju det dra ut på tiden duktiga tag. Så är det ju. Det är ju liksom ett finalkort då i det här. Och nu har man ju då haft på, och det har man ju lyckats mörka undan rätt bra. Det får man ju ge, det ska man inte ge dem heller då, för det är naturligtvis riggat så helt enkelt för att skapa de tidsramar som krävs för att kunna spela ut sekvenserna i en tillräcklig omfattning för att det perspektivet ska kunna samverka med kringliggande perspektiv, och människor ska ha en möjlighet att göra en korsstabilering mellan perspektiven.
för att få en större helhetsbild. Det är ju så också. Så tidsdräkten i det här, den blir ju lite vad den blir. Och tro att en fråga ska lösa upp alla andra, det går ju inte riktigt så. Utan om man nu skedmatar in då, det var valfusk, och sen då? Hur ska man få folk att försöka förstå mer utifrån det? Det kommer ju inte att hända. De kommer ju försvara allt annat. Och återgå till vad som var innan då. Jobba mot Donald Trump. Så det blir liksom ingen bra pedagogik i det här. Och ja, jag vet inte. Man får väl se hur långt det går. Den här killen som uttalar sig då att man hade då inspelningar på precis allting i det här. Det säger väl å sin sida då att den människan eller det intresse som har det har naturligtvis en rätt så utvecklad kontroll över telekominfrastrukturen som helhet i de här sammanhangen. Både då nationellt i USA och internationellt. För det här har varit och vänt i, ja, cyberrymden då, till andra länder, och det är ju lite sådär speciellt, och då vet ju vi det här gamla klassiska med när amerikanska justitiedepartementet tar kontroll över Ericsson i den delen. Det är ju rätt så praktiskt att ha där på plats. Det är ju bra. Jaha. I Göteborgsposten, alltså goa gubbarnas hemorgan där då, så brukar man ju normalt sett hålla sig med sådana som, ja, inte Janne Josefsson kanske, men nästan i alla fall, Britt-Marie Mattsson till exempel då. Och nu har man faktiskt släppt loss ordentligt här, alltså nu skriver man, eller till exempel i någon sån här insändare får man skriva att även foliehattar har rätt att uttrycka sig och så vidare kring det här. Och det låter ju inte precis som goa gubbarna. Ja, av förklarliga skäl vill ju inte de bli utsatta för rättmätig kritik. Det ligger ju liksom i sakens natur om man håller på det här viset. Det är ju liksom helt självklart. Och koppla ihop det här då med Heckscher-familjen och koppla ihop det med Handelshögskolan eller Stockholmsskolan för övrigt då, och så vidare med Epstein och så vidare i alla jävla oändlighet liksom. Det är ju ingen svår ekvation längre för, åtminstone inte för någon som följer den här kanalen, det är ju rätt många då som faktiskt ägnar sig åt och fördjupas i de här frågorna som vi diskuterar, och det är ju det som kommer att välta det här helt och hållet. Och ja, Sveriges schabblande när Kabul föll är oförlåtligt, kan man uttrycka det som en ledare i Expressen gör. Och man kan också uttrycka det som så att, eller också har man vetat och känt till planeringen i och kring det här. Och så är man stacklad istället. Ja. Har inte den här lilla Lena Hallengren, åkte inte hon till någon Kanarieholm eller sådär någon gång? Förresten var inte han, ja, Dan Eliasson, han åkte också på till Kanarieholmen. Sådär. Ja, det kanske inte var ett läge att ringa eller nej? Nej, men ändå så. En annan i de här sammanhangen är naturligtvis Charlie Picture, och han har nu blivit småsint, ungefär som Margot blev efter Brexit, och tyckte att vi förlåter er aldrig, och Carl Bildt om USAs tillbakadragande då, och då Joe Bidens agerande, det är oförlåtligt. Och ja, det har varit tämligen katastrofalt, det har varit långvarigt engagemang under 20 år för att göra ett bättre Afghanistan, säger Carl Bildt, och menar naturligtvis då det gäller narkotikaframställningen eller den globala narkotikahanteringen, alltså det måste vara det han menar eftersom det är det som har förbättrats mest av allting. Och då är det naturligtvis oerhört svårt att tro att det har skett på något annat vis än genom att det har förelegat uppsåt.
Det kan man ju nästan räkna ut som en riktigt ovillig svensk i de här sammanhangen. Carl Bildt ifrågasatte alltså USAs tillbakadragande ledd av Joe Biden. Det är ju som det är nu och det är väl inte mycket space kvar att röra sig på för våra kära djupa statenapologeter i det här landet. Det är liksom trist historia alltså. Det är, finns ingen anledning att stanna i Afghanistan överhuvudtaget. Med mindre än att man faktiskt har ett jävla dåligt uppsåt i det här. Den befolkningsmässiga utvecklingen i Afghanistan, vem ligger den på? Ja. Och som sagt, de kommer ingen vart utan omvärlden. Så är det också. Det är ju liksom så det ser ut. Och det har de att rätta sig efter bara. Det är ingenting annat. En fråga i de här sammanhangen, det är ju till exempel tillgången på litium. Och naturligtvis mineraler i Afghanistan, det är vad det är i de här sammanhangen. Och vi kan väl nästan ställa oss frågan lite retoriskt då, om då inte Kina har det då och USA inte heller har det. Vem är det som har det? Och egentligen då, och varför har UD tagit bort de här bolagen Sweden Abroad, alltså de bolag som finns i Afghanistan, vad har man tagit bort dem för? Men har de inte funnits där eller ska de inte finnas där eller vad är själva tanken i det här? Sverige har ju haft en militär kontingent i Afghanistan under lång tid och ja, jag har till och med anmält mig lite en gång och så att säga varit på, eller haft lite telefonintervjuer och sådär. Men sen så hörde våran kära underrättelsetjänst Säpo av sig i den frågan. Och så var det med den saken sen. Och ja, vi är inte så jättesåta vänner, jag och Säpo alltså. Det är vi inte. Och ja, och det har vi inte varit på rätt länge skulle man kunna säga. Det har vi inte varit på rätt länge. Och det är kanske av förklarliga skäl, vad vet jag. Jag har gjort exakt samma sak hela tiden. De har gjort vad de har gjort också. Vi tog upp Hassan Nasrallah på myset senast, eller här förleden i vart fall. Det, ja, han kom naturligtvis upp då som ett lite käckt svar på det. Och ja, han tycker väl då att det här med Libanon, det är ju ett problem, alltså alldeles uppenbart. Och man får väl någonstans tänka sig att det finns andra intressen som verkar i Libanon än Libanons befolkning och Hezbollah. Så kan man ju säga. Och det här har ju varit lite, ja, vad ska vi säga? Det är lite Panama över det där helt enkelt. Så kan vi ju säga. Och med sin centralbank och så vidare ska vi lägga till då också. Och ja, det gäller ju då främst den här oljehanteringen då. Då kan man väl säga att när det gäller upphävande av bränslesubventioner så sa Nasrallah så här: lösningen är inte att dela ansvar utan bilda en regering, och att det är många libanesiska partner som är ansvariga. Han påpekar att de flesta företag monopoliserar kolväten och arbetar med att lagra dem för att sälja dem på svarta marknaden, och det är väl ungefär så det här har fungerat i Libanon. Och det här var ju naturligtvis otroligt då beroende av utländska bidrag under väldigt lång tid, och de här bidragen går ju alltså ut på att de utländska företagen ska lyckas muta in sig då i de här sammanhangen. Det är ju liksom så det har fungerat alltid. Och ja, jag bekräftar att vi definitivt kommer att ta med oss diesel och bensin från Iran under de kommande 2 dagarna, kommer jag informera om när. Och Hezbollah-ledaren framhöll vidare i det här alltså att den som lagrade och sålde bränsle på svarta marknaden förrådde förtroendet. Och jaha, det låter ju trevligt. Och mitt i förlamade strömbrott och brist på bränsle för att hålla generatorer igång har observerat en massflykt genom Beiruts internationella flygplats. Och man får ju lite intrycket av att det är några stycken som har, så att säga, möjligen inte dåligt samvete i alla fall, men i alla fall en klar vilja till att inte hållas ansvariga för sina tidigare handlingar. Det tog det vara uppenbart när det här yttrar sig som utvecklingsförlopp.
Det trodde alla kunde vara eniga om i alla fall. Och han, Nasrallah, alltså, han betonar också att kaoset i Libanon orsakas av att amerikanerna, och det ska man nog ta inom citationstecken då, från USAs ambassad. Och att det händer idag i landet är detsamma som det händer i Irak, eftersom det finns ett intresse som driver på för att skapa kaos. Och det här är det vi beskriver i det här schackspelet, och de har de här dragen. Men nu gäller det ju så att säga att skapa någonstans så mycket handlingsfrihet att man så att säga kan åtminstone försöka vända spelet i någon mån. Och det är ju här så att säga de här kvantatorerna kommer in. De räknar ju på de här omfallen hela tiden. De körs ju då dagligdags ett par gånger då säkert mot olika. Och det är ju liksom enorma mängder data i det här. Alltså, så det går, ja, det är ju lite gudsvarning höll jag på att säga, men inte riktigt. Men ja. Vid en hastig påsyn så kan man ju uppfatta det så i vart fall, men det är det inte när man bryter lite i det. Så, men det tar vi inte här och nu. Och ja, kineserna är naturligtvis där de är, och ja, efter talibanernas blixtövertagande i Afghanistan kommer frågan om nästa steg. Vilka länder kommer att erkänna eller stötta en talibanstyrd regering och så vidare. Och det här är ju någonting som är lite märkligt då för både Ryssland och Kina kom ju stöd i det här på en gång, har ju dessutom redan varit mer eller mindre klara med de här grejerna, och dessutom står ambassader under talibanernas beskydd då. Och det är ju lite udda kanske, och det kommer plötsligt på, som man säger, det svänger snabbt i hockey. Ja, och ja, det är de här tidigare vapendragarna, Saudi, Förenade Arabemiraten och Pakistan, och de här, ja, de är ju liksom vad de är nu egentligen faktiskt. Och det är ju lätt att se då liksom att Saudiarabien har ju sin, så att säga, börda att bära, eller sin last att bära, och det har ju de andra också, och den djupa staten som, så att säga, ingrediens i det, deras samhällen. Det är ju vad den är alltså. Det är ju upp till dem att hantera det. Men som vanligt så går det inte det att hantera utan att ha en internationell koordination av utvecklingsförloppen. Och då måste man ha sådana här datorer också i det här. Så är det också. Det är många saker att hålla i huvudet helt enkelt. Då, Anna, ja, precis så. Och man kan väl säga att ja, Saudiarabien kommer att följa vad FNs säkerhetsråd beslutar. Och i det här så säger man väl indirekt då att man tänker inte ta några, så att säga, ytterligare internationella politiska tvister i den delen. Man kan ju vara ganska trygg med att det här gänget då, som satt inlåst på Ritz-Carlton, inte kommer ha så mycket att säga till om i vad som nu kommer. Men fortfarande så kanske opinionsbildningsklimatet på gatan är av den naturen och omfattningen att väldigt många människor kanske har levt väldigt gott på att man har hållit på som man har gjort i Saudiarabien. Och det i sin tur innebär ju att de kommer kanske få revidera sina känslogrunder och värderingar mer än vad andra kommer. Och de kommer naturligtvis tycka att det verkar inte så bra. De kommer kanske till och med bli sura och griniga. Va? Och då kanske man inte ska, så att säga, elda under de grytorna för mycket så här initialt. Utan då får man ju, så att säga, ta det en bit till så att de är mer, så att säga, ja, att de accepterat att situationen ser ut som den gör beroende på yttre omständigheterna. Att det börjar, så att säga, temperaturen börjar höjas inifrån, för då är det lättare att tro att de agerar för att skapa förändringar och så vidare. Och ja, det är naturligtvis när då västerländska analytiker uttalar sig om det här, så är det ju en, ja, det är ju en rätt så pinsam historia, men det får väl stå för dem i det här läget. Det är ju, det är inte mycket att säga egentligen, det kommer att bli som det blir bara, och det kan inte bli på något annat sätt. Aldrig någonsin ens. I Svenska Dagbladet så är det ett krokodiltårardags då i det här sammanhangen, och man har utgjuter sig vitt och brett, men det blir ju lite sådär ett löjets skimmer över det
uttryckandet, det får man ju faktiskt säga. Och så analytiker säger då att det är, ja, risken finns ju då att Afghanistan på nytt kan bli ett svart hål där internationella terroristgrupper får allt större möjligheter att agera mer eller mindre fritt då. Och ja, vad ska man säga? Det är ju liksom, det är bara patetiskt och ingenting annat. Och alla som tror på det här, den här historien med de här mattknivförsedda flygplanskaparna då, som flög in i tre byggnader med två plan till exempel och såna här grejer. De har naturligtvis en jävla trevlig tid att se fram emot, och det blir inte så där jättemycket bättre av att då talibanerna säger att de har en del information i de här frågorna som inte kan uteslutas för att vara, det kan vara lite intressant alltså för, ja, västerländska underrättelsetjänster av den mer seriösa naturen, i den mån det finns uppringningar, men underrättelsetjänster då i alla fall, och kanske till och med för en eller annan mediekanal på internet, vem vet alltså. Så ja, de här informationen kanske innehåller saker som ger en lite annan bild kring det här, och kanske till och med ger en helt annan bild av Saudiarabiens roll i det här. Och där är det här gamla vanliga med Bandar bin Sultan och George Bush och så vidare. Och det är ju märkligt ändå med George Bush, och han gråter krokodiltårar nu över det här resultatet i Afghanistan. Och hans relation till Bandar bin Sultan och Bandar bin Sultans roll i 9/11. Man får nästan intrycket bara utifrån den lilla kopplingen att det måste ha funnits något intresse att skapa det här alltså. Kriget mot terrorismen. Och det ser nästan ut som att hela den här, jag ska säga, strategiska planeringen vi nu ser rulla ut framför oss här, att den faktiskt syftar till att vända på den opinionsbildningen och det opinionsbildningsarbete som lades ner efter 9/11. Och när är det då mest lämpligt att det här ska kulminera? Jo, det är ju naturligtvis när det naturligt kommer i dagens ljus, eller ljuset av verkligheten, och det är ju om inte allt för länge, på 20-årsdagen av det här, vad ska man säga, lilla tilltaget mot den amerikanska befolkningen. Det kan man ju säga är lite speciellt. Mm. Och då måste ju det ha planerats under väldigt lång tid för att kunna göra det här. Faktiskt. Man skulle kunna säga att man får den sida som motverkar den djupa staten med hugget i sten kände till det här redan när 9/11 så att säga exekverades eller effektuerades. För medierna var ju inblandade redan då, eller hur? Men man hade ingen möjlighet. Man hade inte den kraften. Det fanns inte. Att man skulle invadera de här länderna och att kriget mot terrorismen skulle användas som förespegling för att svälla realekonomi, det var helt uppenbart. Det gick inte med skuggbanksystemet längre. Det höll på att kuka ur. Det kukade ur ändå. 2007-2008 där. Det gjorde det. Men då rensade man också mycket. Det vart bad banks av de här. Och 2001 så, ja, fast försvann det också papper. I ekonomiska sammanhang. Och ja, det är samma om varannat hela tiden. Och i den hårda diktaturen har de i Kina, alltså har de jävla svinen, alltså om man ska tro svenska medier, verkligen gått över gränsen nu. Och ja, enligt Michael Norris, han är chefstrateg på den Shanghai-baserade konsultbyrån Agency China, kommer regelverket om det träder i kraft enligt SAMR-förslaget att göra de nätbaserade teknikgästarnas verksamhet både dyrare och krångligare. Och hör och häpna vilka fascistfasoner alltså. I regelverket ingår bland annat ett förbud mot att använda data eller algoritmer för att styra internettrafik eller påverka användarnas val. Det ska enligt förslaget även införas ett förbud mot
att med tekniska verktyg utan tillstånd samla in och använda affärsdata från andra företag. Oj, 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 vilka svinerier alltså. Det där är ju rena, jag vet inte vad liksom. Ja, och regelverket mot fabricerad eller vilseledande information som skadar konkurrenter, däribland fejkade recensioner, stramas också upp. Det får inte heller erbjudas några förmåner till de som lämnar recensioner av produkter eller tjänster. Vid sidan av samhällsreglerna kommer Kinas regering att införa nya regler för skydd av kritisk IT-infrastruktur från den 1 september. Det handlar bland annat om att all försäljning av produkter eller tjänster på nätet ska prövas ur ett nationellt säkerhetsperspektiv. Ja, det är ju dessutom så jävla illa där. Alltså att enligt handlingar som Reuters har tagit del av, den kinesiska staten samtidigt tagit ägarpositioner i sociala mediejättar som ByteDance och Weibo. Det är ju lite sådär speciellt. Och de har ju inte ens sådana här Lego-knäckt-firmer som Blackwater där, eller då Academia numera. Ja, med Erik Prins där. Det är ju konstigt att de inte har det. Däremot så gjorde det första som Xi Jinping gjorde, det så här, en av de första riktigt stora grejerna i de här sammanhanget, det var att han sparkade militärer, alltså rensade ut militärleden lite grann. Han sparkade den blyga summan av 300 000 på ett bräde direkt. Av någon anledning. Det var ju svinerier, men då kan man ju säga så här också att västerländska medier låg tämligen lågt med sin signalering av det där, av någon anledning. Jag menar 300 000, det är ju inte precis så där jättelite. Det är ju liksom, det är ju rätt många människor. Vad säger det där för någonting då egentligen? Ja, det säger vad det säger. Så kan vi säga i alla fall. Och jaha, inte nog med det alltså. Och man har då hållit på med såna här bioaerosoler och kinesisk militär har startat med den här covid-pandemihistorien med det här, säger man då från olika håll nu. Och det är lite sådär värt att lägga på minnet kanske i den delen, för inte lär Xi Jinping har rensat alla leden, det kan han inte göra. Han rensar så mycket så att det inte liksom blir någonting på hemmaplan, men i övrigt så är det ju liksom som det är. Det är ju inte så att de här militärerna är mindre benägna att korrumpera sig än vad andra människor är. Det borde ju vara så naturligtvis att poliser och militärer och präster och domare i rättsväsendet och sådana här borde faktiskt ha en högre moral. Det kan man ju tycka, men är det så egentligen då? Det är ju en föreställning hos de flesta befolkningar att det är på så vis. Men hur ser verkligheten ut egentligen? Vad är det som ens skulle kunna göra de här människorna till högre moraliskt stående individer? Skulle de på något vis besitta en högre självinsikt? Skulle de vara mindre giriga? De skulle vara mindre förtjusta i pengar? Alltså hur, varför, av vilken anledning tror någon ens på det? Det är ju jättekonstigt. Och det är sådana frågor som vi måste hantera nu. Framgent, det här går ju inte. Och öppenhet och transparens är rätt bra i de sammanhangen. Det här med sekretess är mindre lyckat i de sammanhangen, så kan vi säga. Men för att det ska bli dummare så verkar FBI-listan över terroristövervakarna, den verkar ha exponerats. Man hade glömt att sätta lösenord på den och vad ska vi säga? Det ser väl inte så bra ut för FBI till exempel, om inte annat. Förtroendet för FBI kommer förmodligen inte att öka jättemycket i vart fall. Och man kan väl säga som så att det kanske visar sig att det finns intressanta personer där som det borde rimligtvis ha lett till åtgärder eller kanske sådana saker. Det kan ju komma fram massa saker med eller i anledning av att en sån lista exponeras öppet. Det får man ju faktiskt tänka på nu. Så det är många
så att säga öppningar eller spelöppningar som skapas opinionsbildningsmässigt med eller som konsekvens av det här som händer nu också. Och det är ju någonstans så att det, som man kan säga, och det bullas upp nu, duktiga tag kan man säga. Jaha, Marcus Oskarsson, han är ju väldigt speciell alltså. Och nu vet inte jag om kajalanalyser är det som han egentligen ska hålla på med nu längre. Det, ja, han gör ju ett bra exempel alltså, det får man ju ge honom alltså. Det är ju ingen i svensk historia som har lyckats framställa sig som en så jävla, som ett sånt jävla praktarsel som honom alltså. Ett praktarsel i plast alltså. Det är fan inte dåligt alltså. Starkt tal av Joe Biden lär få stöd av USAs väljare, skriver Kajalis. Det är ju som det är alltså. Och ja, man kan väl säga att var någon som drog till med det staknade två, alltså lär få stöd av USAs väljare. Det kunde man ju tänka kanske lite närmare verkligheten. Men nej, alltså. Kajal Marcus är där han är och han är nog dömd av många att förbli på sin post som Sven Duva i den meningen, även om man själv upplever att han besitter en helt annan intellektuell spänst än vad värde Sven gjorde i Runebergs små essäer. Jaha, och ny undersökning då i anledning av svenskars mentala disposition. Så svenskar är mindre oroade för klimatet än andra, och det får man väl tänka sig, för girigheten är ju naturligtvis den bästa av drivkrafter för samhällets långsiktiga fortlevnad. Det är ju självklart alltså. Alla förstår ju att den som har mest vapen och tar död på alla andra och blir ensam kvar med alla landets tillgångar, det, han har ju vunnit, och det är ju det bästa som finns. Och då behöver vi inte de här frågorna och om samhälle hit, för det är ju bara en person kvar, det är ju inget samhälle i alla fall. Och det är ju naturligtvis den ultimata lösningen för den svenska mentala dispositionen, förlängningen på den då. Och man kan ju tycka då lite förmätet möjligen, men att är det vuxet att tänka och resonera på det viset? Eller skulle man kanske kunna tänka sig att lite längre, man kunde kanske, har man barn så kunde man kanske tänka på att det är mer rimligt att de blir, så att säga, inte äldre men lever längre fram i tiden än vad man gör som den äldre generationen gör. Alltså, man kan ju tycka så. Men, ja, jag är inte säker. Det kan vara ju olika naturligtvis hos olika människor i den delen. Sådär. Och ja, för fan, de kanske till och med har betalat skatt. Ja, vem vet. Och jaha, det är, så att säga, Afghanistan kommer att bli ett modernt samhälle. Det är ingenting som de har någonting att välja på, därför de har så att säga ett geostrategiskt läge, eller vad vi ska kalla det för då, när det gäller naturresurser, alltså geografisk belägenhet och så vidare, som faktiskt inte medger att man håller på så här som det har varit. Det är inte ens nära. Och att kineserna har varit då och diskuterat i Kina, och att med all säkerhet de också har varit i Ryssland och diskuterat, alternativt att Ryssland har varit i Afghanistan och diskuterat, möjligen. Ja, det kommer att bli bra. Och i det läget är det naturligtvis så att, så att risken eller momentet ökar för att det ska uppstå någon form av friktion som kan användas för opinionsbildning, och där har vi det. I det här sammanhanget kan man säga att de här sju schackdragen då, kan vi kalla dem för, och det här med att man gäller att starta någonting som skapar handlingsfrihet, som man nu i nuvarande läget inte har. Då kan man säga att situationen i Afghanistan efter det här, det kan man ju, ja, tycka är som det är. Och det kan man väl tänka sig att afghanerna, de här som har flytt då och inte vill vara kvar, de har väl en del i det då. Och sen kan man ju då, så att säga, i det här utspelet då förvänta sig att någon kommer att smälla på amerikanska intressen som väcker den amerikanska hemopinionen för en ytterligare intervention i den meningen.
Men nu är det ju också så att det här fattar ju liksom de som motverkar den djupa staten. Så är det också. Det är ju, den schackspelaren förstår ju det här, helt klart. Men så att säga, riskläget då i det här fönstret just nu, det är ju liksom lite större ändå, för nu finns det ju så att säga en känslomässig upprördhet i svang. Och den, jag säger, det gäller ju att odla den i rätt riktning nu för den som så. Och då kan man ju säga så här att, men det visste ju de som visste både Xi Jinping och det visste Vladimir Putin helt säkert. Och deras olika strategiska staber, det har de helt klart koll på. Man får vara helt hjärndöd om man inte fattar det. Och det innebär så att säga att de har vidtagit mått och steg i den delen också redan. Det finns liksom redan planlagt för eventuella delar. Och det är så att säga, ja, det är rätt så strikt uppsikt på rätt många saker i det här. Och det moderna kriget består ju av de beståndsdelar det gör. Och återigen, jag kan inte riktigt släppa det här med att alternativa medier då, eller det som ska föreställa i fall den sanna eller verkliga oppositionen i det här landet, faktiskt inte diskuterar en enda av de här frågorna någonsin ens. De är liksom inte framme vid skuldmättnad när det gäller ekonomin. Det finns ju inte på en karta liksom, eller betalningsinfrastruktur eller whatever liksom. De är ju, när det gäller kinetisk militär verksamhet, ja, då är det ju en del som har berört det och skrikit i åratal att det blir världskrig med militär liksom, eller reguljär verksamhet alltså, men ja, men det kan man inte säga, för de kan inte de orden liksom, så det, men, och det här är ju också, det är ju helt bedrövligt. Och när det gäller då det här informationshanterings frågan då, alltså 80% av det moderna kriget, då måste man ju någonstans tänka till här, vad fan, vilka effekter söker man här? Alltså hur långtgående effekter? Är det någon stor jävla finess med att dra det här ända bort alltså? Och det kan man ju säga så här, för att vi ska kunna veta var vi har varit någonstans, eller alltså var vi är någonstans så här, vi vet att vi befinner oss här, vi ser hur situationen ser ut så här, och vi har en situation här borta i dåtid som vi kan bedöma, i vart fall innehåller en massa saker, då kan vi göra så här, då kan vi dra en tangent emellan de här punkterna. Och sen kan vi då extrapolera den här tangenten, alltså dra ut den i längd i förlängningen då, så kan vi säga så där har vi med hänsyn taget till den målsättning som man har haft vid den här tidigvarande punkten fram till nu då. Så om vi utgår ifrån att målsättningen i vart fall inte har förändrats väldigt dramatiskt, så ligger någonstans den eftersträvade utvecklingen hos den djupa staten som har lett det här, kört den här skutan då, den ligger någonstans i förlängningen här, alltså i den här extrapoleringen. Och det här är också en sån här grej som blir liksom, men då, det här blir lite farligt då när man, så här, hur långt bak behöver vi gå? Egentligen behöver vi inte gå så särskilt långt alltså i de här sammanhangen, men vi gör det ändå då, det är lite grann för att belägga det strukturella sambandet mellan vad som har förevarit i det här. Och för svensk vidkommande så blir det ju snudd på komiskt med de här Göteborgsbåtarna och goa gubbars anda och Ostasiat, alltså rederiet Ostasiat alltså, och den bländande affärsverksamhet som uppstod där efter det här avtalet 1907 och bla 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 bla, och sen telefonhelvetena då som kom och sen var hela jorden avlyssnad och så vidare. Det är ju liksom, ja, då finns det ju en viss komik i att så att säga dra det här längre bak då med Axel Oxenstierna, och vi har språkvården med Erik Welander på 1900-talet, så det finns ju liksom en, ja, men rätt så bra, det är bra grej att kunna, men samtidigt är det ju oerhört lätt att man hamnar i situationer där vad Sten Sture hade för färg på underkläderna, va? Och det är naturligtvis en sån grej som man från så att säga, historieberättarfackets sida då, Dick Harrison och de här, och de kommer ju naturligtvis fördjupa sig eller enormt i det där och försöka släppa ut alla på den isen då, och det blir ju lite meningslöst om man så säger. Så. Och ja, vi får väl hålla ett vakande öga på det här, för det är naturligtvis så att alla kommer ju inte bara släppa livremmen och låta byxorna falla över anklarna liksom och stå där med arslet bart, va? Det är bara så. Jaha, och vad ska vi säga? Den afghanska talibanska regeringen har återkommande uttryckt då en vilja och hopp om att utveckla goda relationer med Kina, och säger man från kinesisk sida, och det kan man ju tycka är rätt så bra. Och
den här hårda kinesiska kommunistiska diktaturen då, som tillhör eller tillåter monopolföretag med sådana som Börje sittande i liksom. Ja, och ja, Jack Ma och Neil Chen och Josef Tsai och sådär alltså. Och för fan, inte glöm inte Nasdaq i de här sammanhangen. Det är rätt så viktigt alltså att köra de här internationella handelskanalerna då, som säger internationella börserna och så vidare. Det är ju en sån grej så att säga, när det är ju penninghandeln som är en väldigt stor del i det här. Och det är ju väldigt bra att ha de här marknadsplatserna under kontroll då, när det gäller då handel med finansiella instrument och så vidare. Det kan man ju tänka på nu, och det börjar ju bli så tydligt som man tycker det behöver bli, men det är ju som det är. Man har en gång tyckt att det räcker med kriger, och som sagt, det är vad det är. Jaha, och det här med NASA och ekonomi, det är ju en sak som har mer att göra med offentlig konsumtion än vad kanske många tänker på. Det här med krig är ju en annan sån sak, det är ju lite grann samma sak. Det är ju liksom svårt att redovisa exakta kostnader för vad det här är för någonting, och det går ju liksom att smyga mycket med de här. Och om man kollar över tid när de här olika grejerna uppstår så att säga, så får man nästan misstänka att man i princip redan från början då med Koreakriget och det här, ja, så att säga, man slog an på den här offentliga konsumtionsdelen för att sprida då likviditet i realekonomin för att kunna försörja den ackumulerade räntekostnaden. Så det här har vi varit på tapeten hur länge som helst, men så har det ju då gått på broms. Då gick på broms 71 till exempel, gick inte att expandera lika mycket dollar längre då, helt enkelt, för all jävla bokföring började skulle haverera då, utan då måste man ta bort då den bromskloss, eller hämsko då säger man, som satt då på i form av den här kopplingen till guldet då. Då tog man bort den sista och så gjorde man petrodollar i det här, samtidigt som i princip som man skapade OPEC här i anslutning till det där. Även om det skedde rakt av så är det rätt så samtida. Och det i sin tur är naturligtvis att man ska kunna köra den här varianten med Saudiarabien, som då har det enda onoterade innehavet av amerikanska statsobligationer, vilket då lämnar en del utrymme, milt uttryckt, för att kunna så att säga konstruera pengar utan insyn. Så kan man ju säga. Jag är helt säker på att man kan inte ringa till den här centralbanken i Saudiarabien och säga, kan jag få bokföringen liksom? Och alla verifikat. Det kan jag inte tänka mig att man kan. Faktiskt. Nej. Men det blev väl lite annorlunda då med tiden som vi ser nu. Och det är ju bra, och det kommer att bli jättebra. Ja, regeringen agerar återigen kaosartat i kris som sagt. Och jag vet inte, det kommer någon Frida Wallnor här. Hon är liberal va, tror jag. Och ja, det är ju... hon är ju förmodligen en av de som inte begriper så bra, eller också spelar hon helt igenom korkad, men hon var en toka utan motstycke då. Men hon kan ju inte på allvar mena att hon på allvar tror att kulisserna ska bli verklighet på riktigt. Det verkar ju alltså, nej, alltså, Frida Wallnor, hon oroar sig på DIs ledarsida för vad USAs tillbakadragande innebär för omvärlden då. Sättet att lämna landet Afghanistan på bådar inte gott, menar hon, allra minst för ett land som Sverige som står utanför NATO. Utan traktatbundna försvarsgarantier kan vi aldrig lita på att USA skulle ställa upp om Sverige blev angripet, skriver Frida Wallnor. Och hon tänker väl kanske inte riktigt på om, även om man har då så att säga en viss traktatbundenhet då gällande försvarsgarantier, och vad händer då om USA till exempel skiter i det här, bara för hypotesens skull då, vad händer då som Ryssland eller forna Sovjetunionen hoppar på då Sverige då, och för vår, ja så att säga, vår fina, de är avundsjuka på vårt sätt att leva och våra fina hedliga kultur, vår smarta befolkning och alla andra bra saker som finns i det här landet och ja, sådär eller så. Ja, men vad händer då om USA skiter i det trots avtal så att säga? Men då ska de stämma vid att under tingsrätt då, eller vad fan har de tänkt liksom? Eller ska de släppa in det på Surbrunnsgatan eller? Och sen då?
Jag menar, varför skulle de åta sig en större kostnad för än vad de har möjlighet att tjäna på det? Och i förhållande till storleken på land så har vi nog tjänat klart, skulle man kunna bedöma det som i omvärldens ögon. Det får vi nog fan räkna med att de kommer på förr eller senare, och kanske till och med har kommit på för rätt länge sedan. Med avseende på var vi befinner oss idag. Det kan ju vara så i alla fall. Det ska inte helt uteslutas. Eller? Jag tror vi skiter i att utesluta det. Sådär. Det är ju bara som det är helt enkelt. Och det gäller ju i hela omvärlden här. Sverige har ju betett sig som de har gjort. Alltså. Det kan man ju tycka är lite sådär. Vi har ju tjatat om att massa saker ska komma upp till ytan i ljuset av verkligheten. Och till exempel då det här med Estonia. Men det kommer vi tillbaka till. Och vi har en detalj som vi har tjatat jävligt mycket, eller jävligt mycket om, men länge om i vart fall, är ju det här med japanernas beteende under andra världskriget och upptakten till andra världskrigen då, det här i Munkten i Kina till exempel då. Det var ju lite så illa. Man bedrev ju olika verksamheter i kineserna, det var ju rena jävla, det är så kanske ett av de värsta svinen i människans historia, det är ju alltså den här Shinzo Abes morfar eller farfar, jag kan fortfarande inte. Jag vet ju egentligen, men jag kommer inte ihåg vilket det är, bara sådär. Jag menar, jag får om jag fortsätter att prata om det. Men i alla fall, det är skitsamma om det är hans morfar eller varför, det är hans anfader i alla fall. Sådär. Ja, och det här blir någonting som, det är inte lite grann alltså. Det är så in i helvete mycket större än vad folk förstår. Och det är på goda grunder som Xi Jinping håller på som han gör när de här frågorna kommer upp där. Och det är inte så att Shinzo Abe och de här ville gå på de här jubileerna sista gångerna. Det är inte en chans alltså. Det är tvingat för att skapa den optiken som gör att Xi Jinping och Peking kan agera ut i sak på det sätt som de har gjort för opinionsbildningens skull. Om inte annat kommer ju folk tycka liksom, vad fan, vad är det för jävla tjat om det där? Hur fan var det då? Och så tittar man efter. Och som av en av gudarna given omständighet bara sådär, så kommer det ju hela tiden nu arkivuppgifter. De kommer så här. Och ja, det här är ju en liten fjärils vingslag långt borta då, på andra sidan jorden och så här. Men det kommer att sluta något helt annat. Och vi kommer ihåg 1907. Vi kommer ihåg vem som skrev det avtalet som vi pratade om nyss när det gäller Ostasiat. Det kommer vi ihåg. Personerna bakom Ostasiat, Wallenberg, Heckscher och de här. Det kommer vi också ihåg. Ja, och vad kan man säga så här, att det här lilla fjärilens vingslag långt där borta då i Asien, det kommer att sluta i något helt annat. Helt annat. Fler bevis på japanska truppers grymheter vid bakteriekrigföring under andra världskriget har offentliggjorts som bekännelse från en befälhavare för den japanska bakteriekrigsföringsenheten till USA efter att kriget släpptes i nordöstra Kinas Heilongjiang-provins. Ja, bekännelsen skrev av Masai Kitano, den andra befälhavaren för japanska arméns enhet 731, när han förhördes av utredare från USAs Fort Detrick. Det är där de håller på med coronagrejer också, som man säger från kinesiskt håll, faktiskt har fingrarna i burken, och det får vi nog se hur det är med den saken, skulle jag gissa på. Och utan att för den skulle veta, verkar det otroligt konstigt att det inte har varit på tapeten i alla fall. Och det var det militära biologiska laboratoriet i alla fall. Och efter han utlämnades av USA från ett fängelse i Shanghai till Japan 1946. Kitano medgav att enhet 731 hade utfört mänskliga experiment och bakteriekrig i Kina under kriget. Det här fick Global Times veta av Museum of Evidence of War Crimes av den japanska arméenheten 731 baserat i Harbin, nordöstra Kinas Heilongjiang-provins, som har förvärvat en kopia av bekännelsen. Och det här är inte den enda bekännelsen som finns i de här sammanhangen. Det kan ni vara helt jävla säkra på. Och sådana här människor som jobbar i underrättelsetjänsterna, när de kommer över sån här dokumentation, då talar man ju inte om det i någon större omfattning, för då tappar det ju liksom sin funktion.
Och ska det gå i utpressning med det här, då ska ju helst inte hela världen veta om att en handling finns. Då. Det, man kan ju göra som Josef Stalin gjorde och tala om att nej, men vi ska sälja ut familjen Wallenberg med hjälp av den här dokumentationen. Vi ska använda det som utpressning mot dem så att vi inte får nya revolutioner på halsen här nu till exempel. Eller whatever liksom. Minsta grej från er sida, då kommer de här papperna på bordet. Punkt slut. Och det är helt säkert att det fanns åtminstone några egennyttiga ryssar efter salig Stalins hädangång som la rabarber på just de där papperna. De, så att säga, försvann inte. Det fanns kopior. Det var, så att säga, säkerställt redan från starten. Och ja, den här bekännelsen då, ja, så att säga, för att få kärnhemligheterna i... Ja, USA utvecklar individuella biologiska vapenplaner för olika länder, säger ju Ryssland då, kan man ju tänka sig då, stämmer ju hyfsat med det här. Och man, då kan man ju också lägga till så här, eftersom det här är då ganska flagranta brott mot olika traktat och bestämmelser då som finns internationellt, så kan man ju tänka sig att en viss så här, tystnad då, eller återhållsamhet i informationsflödena kanske råder kring den här verksamheten. Så får vi väl tänka oss också då. Ja, och för att få kärnhemligheterna i enhet 731 inklusive datum, bakteriekrigföring och mänskliga experiment utlämnade USA Kitano då alltså. Och det här är ju långt och dant, alltså det är en 17 sidor lång bekännelse. Originalkopian lagras i USAs nationella arkiv alltså, och den här bekännelsen avslöjar japanska militärens brott mot mänskligheten när man invaderade Kina, och det är ju liksom jättespeciellt alltså det här, och de här har inte synts, funnits förut, eller alltså inte, det har inte varit känt. Och vem är det som har sett till att det inte har kunnat bli känt, och varför har man gjort det? Vad har syftet varit med det egentligen? Varför ska inte de här människorna lagföras för de brott som de har begått mot mänskligheten och så vidare? Och då kan man ju tänka sig, om de rättsinstanserna som har, så att säga, figurerat i de här sammanhangen historiskt också har spelat med i det här, för det har de ju uppenbarligen gjort nu då. Och då är det ju vad det är då. Så. Och kan det möjligen vara på det viset att nu är ju, så att säga, själva människorna bakom de här olika utvecklingsförloppen, de är ju till inte liten del döda såklart alltså. Och det är väl inte så mycket idé att hålla på som man gör i Israel då, eller i de här olika politiska organisationerna när det gäller judendomen då, gör och jagar de här hundraåriga som har bara gjort sitt jobb. Det är ju lite sådär. Men där, då är det ju väldigt viktigt då. Och den kanske man ska, ja, tänka lite på faktiskt i det här. Och när det kommer till de här, men så blir det ju andra frågor då som kommer upp då. Hur har det egentligen påverkat? Och till exempel det ekonomiska flödet historiskt. Vad egentligen spelar det för roll det här? Och var det någonting som påverkade någonting speciellt och så vidare? Så, och det kan man ju tänka på är värt att beakta. För det är ju naturligtvis så, då såg jag att Dick Harrison, han tyckte då liksom att man ska inte hålla på och gnälla och gnöla på bara för att förfäderna har varit svin. Nej, men det är inte liksom, absolut inte. Men det är inte heller så här att man som pappa kan gå in och råna banken, ge pengarna till sönerna och sen säger jag att ta på mig straffet. Det är liksom inte okej. Och det får man väl nästan säga vid det här laget, att det finns ju en hel del affärsverksamhet som har bedrivits som, så att säga, har förts vidare i generationerna, som till grunden faktiskt är helt orättmätig och helt orättfärdig. Det ska man också komma ihåg nu. Och har man då, så att säga, haft en global spelplan och håller på så överallt, antingen det gäller Varborbanken eller järnverk i Vitkovic, då är det ju som det är, helt enkelt. För det lär ju inte vara de enda, eller ens de stora grejerna, faktiskt. Ja, man gjorde, ja, som man säger så här då, att man gjorde en publikation av de här grejerna tidigare då, och
När man ersätter då människokroppar med apor i experimenten i de här uppsatserna och så vidare. Och ja, den akademiska gemenskapen gick med på den här akademiska forskningen helt enkelt, som kränkte medicinsk etik. Va? Och om man nu har det i grunden på det här då, den typen av moralisk hållning, då kommer vi tillbaka till den här frågan. Är det liksom rimligt att tro att de här, vi tog ju just det här exemplet, men det är en polis, det är en präst, det är någon form av förtroendebefattning i det här som ska verka för allmännas bästa. Men blir det med någon som helst automatik på så vis att den människans känslogrundande värderingar och självbild och det här, så att säga, den moral som den här människan har då, att den blir bättre i det sammanhanget? Gäller det möjligtvis även för forskare som ersätter ordet människa med apor då? Ja, men speglar det en sån självsyn? Nej, man kan väl säga att det blir nästan så här. Jag är så jävla värdelös som människa, det är vad man egentligen säger. Alltså, sen projiceras det ut lite annorlunda, men det är vad det säger. Så det spelar ta med fan ingen roll, jag kan göra vad som helst. Alltså. Jag är helt jävla värdelös, jag är inte värd att älska av någon. Och absolut inte av mig själv heller, för jag vill gärna vara bättre än alla andra. Det är ju lite så, va? Ja, och det här med... Och tro då att den akademiska forskningen är något annat än vad det är. Det är ju samma skithus och sopstation som allting annat. Man kan väl säga så här, om man tittar på Sverige som företeelse och under då stormaktstiden och framåt. Så kan man väl säga att de här bönderna i skogen som i princip gick barfota på vintern och höll sig herrans tukt och förmaning av kyrkan. Ja, de gjorde det på grund av rädsla för överheten. Och det innebar ju att, ja, moralen var ju vad den var liksom. Men de var ju rättfärdiga i den meningen i vart fall, även om de var helt fel på banan. Medan man ju längre upp man kom i hierarkin förmodligen inte hittade den, så att säga, högre moraliska resningen, helt enkelt. Det är väl så. Och etik utan hänsyn till andra människor är ju vad det är. Och ja, moral utan känslor är precis vad det är också. Ja. Och ja, det är ju lite med det där. Ja, vad ska vi säga? Det här kommer ju tillbaka och det här blir ingen fjäril på slutet när det landar i Sverige med IG Farben och så vidare. Need not to worry. Alltså, och det kommer komma fram. När det börjar tjafsa om det här med slutförvarssystem och SKB, då kan man tycka att det var ju lite lacho. Och i tiden kommer ju det här samtidigt som situationen med Cementa. Och märkligt nog så verkar det ha bäring på samma fråga, och det handlar också om miljöbalken, det handlar om svenska rättssystemet och så vidare i de här delarna. Och det är ju inte något sånt här jättesmåttigt det här alltså. Och om då dessutom det är så att kärnkraften i sin nyare form kommer att ta över till en inte obetydlig del, ja, då kan man väl säga att det här kommer ju jättekonstigt i tiden nu. Och vad kan vi säga så här, att om det kommer fjärde generationen kärnkraft och vi har en statsförvaltning som, ja, skriver då saker i stil med vad man, ja, skrev, som vi tog upp i förra myset, i Expressen då till exempel. Och ja, då, om det här med att det här befolkningen består av i mitten då, och politiker som inte vågar leda och en skock som inte har slutat tänka och så vidare. Mm. Det innebär att statsförvaltningen är rätt så hårt stacklad och sådär. Och ja, man måste ha stora projekt för att slösa ut likvida medel i realekonomin, och
Och ja, vad ska vi säga? Det, i de här frågorna, så när det gäller energin till exempel, och det är en fråga om kärnkraft, så kommer ju dessutom den här frågan om vad är de här servrarna? Hur mycket servrar behöver Sverige egentligen? Är det liksom ur det nationalekonomiska perspektivet, är det ens försvarbart att hålla på med serverhallar? Om man ska så att säga ta hänsyn till vad som är bäst för det svenska samhället eller människorna eller medborgarna eller befolkningen som befinner sig i landet. Är det ens någonting som kan existera då utifrån de premisserna? Nej, det är väl svårt att se kanske. Ja, vi har ju en del att stå i kan man ju säga sådär, och en del människor vill ju inte så att säga riktigt acceptera att det är på det viset, utan det tror ju liksom, ja, sen behöver man ju naturligtvis bygga de här slutförvaren också, då ska det förmodligen till lite betong på väggen och sådär också. Det kan man ju inte bli helt förvånad om det skiter sig den ända, för Sverige måste ju någonstans också lära sig, och det är bara när man så att säga ror på de känslogrunderna och värderingarna själv som man kan åstadkomma en förändring som leder till utveckling av sig själv då. Och ja, man kan inte hålla fast vid alla gamla känslogrunderna och värderingar och samtidigt tro att man ska utvecklas. Då får man fan med vara bra hjärntvättad alltså. Och ja, som sagt, den talibanske talesmannen som fick en fråga om det här med ja, yttrandefriheten, och han sa så här då att den här frågan skulle väl ställas egentligen till de amerikanska företag som Facebook till exempel, som hävdar att man promotar då yttrandefrihet medan man egentligen censurerar. Och ja, som sagt, när talibaner börjar att hålla sig med den typen av retorik, jag menar, ja, det är liksom talibaner i det allmänna svenska medvetandet, det är ju någon form av gruppvåldtäktsbenägna apor i sandaler som har ett stort skägg och så vidare. Och man skulle ju faktiskt inte mindre än att skratta sig ja, fördärvad om det visar sig att de här skäggiga männen med så att säga det renommet plötsligt rakar av sig skägget och ja, blir hyfsat sekulära. Håller på de trovärdiga formerna av internationell rätt. Uppför sig korrekt och kanske till och med visar sig ha förekommit i andra sammanhang under, ja, vad ska vi säga, bra omständigheter. Då skulle det väl bli någonting att stoppa ner i halsen på alla som står och pekar så här. Det skulle det vara. Och eftersom det här handlar om den pedagogiska metoden bakom opinionsbildningen och den svenska befolkningen mest intresserad av Mello och fotboll på TV. Bröd och skådespel. Vilken nivå kan möjligen de här pedagogiska insatserna hamna på vad det lider? Och där har ni naturligtvis själva, ja, så att säga, kontentan i det här. Hur löjligt ska det behöva bli? Vi kommer få gå några varv till runt granen. Ja, ni ser ju själva. Vad kan möjligen behövas för att förändra de känslogrunderna och värderingarna hos människor som älskar bröd- och skådespelsdoktriner? Det är ju som det är, va? Jaha, det är ju lite grann sådär att tiden är vad den är. Och Jim Jordan är en jurist och kongressledamot. Och vad ska jag säga? När han lägger upp saker på Telegram så brukar han mena, och när han spelar då i bakgrunden på det här klippet som han la upp
här förleden. Så ja, då fanns det en gammal discolåt. Den handlar om september. Vi tror att elfte, va? Kan vara något. Då ska alla amerikaner ha lämnat, säger talibanerna. Vi har saker vi vill tala om. Oj, det också. Ja. En annan favorit alltså. Och ja, jag vet, det är ju många år sedan nu här, men det var ju på Barack Obamas tid. Och ja, vi var ju tämligen eniga då. Conny var ju lite nyare i det här. Så man var inte riktigt lika arg först, men sen blev man arg. Ja, och det gäller ju Nikki Haley då som ambassadör i FN. Men ganska så tidigt så där så började vi bli liksom rörande eniga om att ändå alltså, det där vet du fan alltså. Ja, och så, det var till och med när hon blev FN-ambassadör så tyckte vi liksom att nej, men det där var så, det där ser ju faktiskt ut som att det är inte liksom riktigt samma innehåll som anges i innehållsförteckningen. Det är nog så, ja. Så, och sen gjorde ju hon succé alltså. Hon gjorde ju bort USA och den djupa staten. Allt var det någonsin gick. Och nu är Nikki Haley på tapeten här och hon påstår, och hon är ju alltså enligt då alla gängse doktriner som har funnits om djupa staten och så vidare, nu är det färdighaft alltså, och Joe Biden destroyed everything we've done in Afghanistan, och hon håller ju inte igen alltså, det gör hon inte, och det är ju lite sådär. Och hur lång tid var det här planerat då? Jo, det var ju lång tid alltså, det var ju riktigt lång tid, riktigt, riktigt lång tid, och så är det ju. Det har varit säkert att komma på sig under väldigt lång tid. Och det är ju inte så att Joe Biden har särskilt lätt i det här. Och splittringen i demokratiska partiet i förhållande till, om vi ska kalla dem för presidentparet då, då menar jag inte Jill Biden alltså, utan kamelen. Så ja, då är det ju som det är, va. Och det kan man väl säga någonstans att nu finns det ju inte, nu är det inte bara två falanger. Det är inte bara splittring så här, utan nu kan man väl säga, nu finns det snart lika många falanger som det finns röstande när det gäller så det demokratiska partiet. Och det är klart att när den splittringen ökar så kan man väl säga att Raffensperger och gänget där som håller på som de har gjort, de sitter ju där de sitter. De kommer ju inte kunna ha eller få något stöd någonstans ifrån. Och det kan man också mäta ur perspektivet att när man från republikansk sida börjar att angripa de egna leden, och givetvis är någon av förgrundsfigurerna i, så att säga, inom republikanska partiet då, som är mot Donald Trump i den delen, någon av dem, minst någon av dem, är naturligtvis ditskickad av Donald Trump för att göra det, för att kunna rensa det här. Så är det också. Man kan inte liksom, de kommer inte gå bort av sig själv, de kommer inte tala om. Det gäller att få ihop dem helt enkelt. Vi republikaner mot Donald Trump, och vi republikaner mot Donald Trump måste innehålla element som kommer från Donald Trump på riktigt alltså, egentligen, ja, för att säkerställa att den processen fungerar. Och när den processen tar vid, då vet man att då är ju sönderfallet på den demokratiska sidan tillräckligt stort och omfattande. Det rör sig tillräckligt snabbt alltså. Så mäter man i det läget. Och ja, som sagt, nu skiter sig det big time alltså. När kriget mot terrorismen skiter sig genom underlivsporslinet är ju så att säga en sammanfattande liten strof i den meningen. Ja, och några frågor, vad sker med dollarn och hur påverkar det resten av världen? Och det kan man ju liksom lugna sig med och spekulera i just nu, därför att det är ju fortfarande så att Saudi har den här funktionen, och de har förmågan att absorbera en massa dollar för att stabilisera valutamarknaden till exempel. Valutamarknaden är den största marknaden på jorden. Den är oändligt mycket större än vad aktiemarknaden är. Och den är rätt mycket större än vad obligationsmarknaden är också. Och de här marknaderna tillsammans är ju, får ju
De är jättestora alltså, det kan man säga så här. Det är här det står och faller med det här. Och skulle obligationsmarknaden havereras, då blir det väldigt olyckligt. Och därför har man ju så att säga mekanismer för att bromsa det här. Och därför har man ju gjort den här historien med Saudi till exempel. Så det kan man inte säga på det viset riktigt. Och vad då påverkar det? Och som vanligt, jag blir ju liksom så här lite smått frustrerad där att det här är liksom inte, vi bedriver inte den här verksamheten för att folk ska skydda sin egen ekonomi på det sättet. Alltså det är inte det vi, det här är förståelsen för att det finns ett större motiv. Och utan det här större motivets uppfyllnad då så att säga, så kommer inte den här frågan med att rädda sin egen, det spelar liksom ingen roll alltså. Det är underordnat, har vi inget samhälle då är alla de här andra diskussionerna, de blir helt meningslösa. Det är ju så. Alltså människor måste lära sig att lyfta på blicken i det här. Utan ett samhälle så blir det mycket problem för individerna. Så. Och det kan alltså inte primärt gå ut på individen i det fallet. Jaha, och den retoriska frågan då, vi är tillbaka i Afghanistan. Vem är det som har legat bakom talibanerna hela tiden? Det är ju en mycket retorisk fråga och det går ju bak till 80-talet till och med så att säga, den situation som uppstod i Afghanistan. Och sen vart det här Sovjet ut ur Afghanistan och så vidare, allt det här. Och då kan man ju säga så här att det var inte så att djupa staten inte fattade att man skulle spela på båda sidor om man skulle ha en vinst. Alltså, så var det. Och med det sagt, Signe Brzezinski, han var där nere och alla kan de här historierna nu. Men andra sidan då? I samband med det här. Hur var det där? Hur såg utvecklingen ut i Sovjetryssland? Vem gjorde vad? Varför? Hur såg det ut på det internationella planet? Vem tjänade vad? På vilket utfall? Och så vidare. Det här är någonting i så att säga den allmänna meningen kan man säga, om man läser till exempel Al Jazeera, så är det ju så här att opium då, Afghanistans drug trade that helped fuel the Taliban. De fick låna CIA:s flygplan, eller rättare sagt försvarets flygplan att flyga till olika militära enheter där det inte fanns tull. Jag menar, till och med Sergej Lavrov säger att vi måste ju undersöka den här omständigheten med att amerikansk militärflyg transporterar droger. Men inte skulle väl militären låta sig korrumperas? Nej, visst, nej, de skulle ju inte det. Nej. Det är väl bara stora frågan om hur stor prislappen blir. Och ja, med de resurserna så har man ju råd med lite prislapp. Det är ju inte det. Och det är ju inte så att en vederbörande militär som ska mutas, han kommer ju inte säga att jag vill ha 4 miljarder om året. För det fattar han själv att det kommer att kleta av sig big time i så fall. Alltså, och det går inte att hålla undan för någon. Och absolut inte för de egna underrättelsetjänsterna. Det går inte. Det tar stopp på en gång alltså. Sådär. Så det går inte ens, det ligger i sakens natur att det går inte ens att, det blir inga excesser på resan ens. Så det går enkelt helt enkelt. Jaha. Det är jävla typiskt sådär att det är lite sådär vattenproblem här och var i olika dammar, och de här dammarna är alltid samma fråga. Och speciellt i USA, och vem som har så att säga fingrarna på den här kraftförsörjningen, det är en sån sak som är, ja, har varit uppe lite grann men inte särskilt mycket. Och det blir ju för mycket helt enkelt att då den här jävla investor eller Ericsson ägarfamiljen även skulle kunna kontrollera den delen. Men då är det svårt att missförstå vad det är för någonting där och vad det handlar om. Och det, men det är inte öppen, och varför inte? Varför är inte det öppen? Nej, därför att det inte är tid för det än. Det måste komma i rätt tid. Det måste komma
så att de här sekvenserna ligger parallellt ur de perspektiv som gäller för att skapa den större bilden av helheten. Så är det ju. Ja, vi har ju en del att tänka på. Och en liten tänkvärd sak tänkte jag på. Och man gäller ju att få ner det här till få ord. Och då kan man säga så här att eftersom varje slag är vunnet innan sitt genomförande så vinns krig inte sällan genom resurskonsumtionskrävande förlustplanering. Så kan man säga, eller vilseledande verksamhet kan man ju också kalla det för. Så, som kräver mycket resurser av fienden eller motståndaren i det här. Och ingen blev väl gladare än de allierade när man lyckades få tyskarna att bomba sådana här flygplansflottiljer som stod utställda på gräsmattor, fast de var gjorda i plywood. Det var man, kunde man säga. Då hade man ju tid på att skjuta på de här dessutom. Mm. Det var väl sånt som är bra att ta med sig nu i det här. Och det gäller ju naturligtvis i allra högsta grad i den moderna krigföringen då. Det moderna kriget som ser ut som det gör idag. Nu är det ju lite sådär lite omodernt med det där att bygga plywoodplan och ställa på gräsmattor och hoppas att det ska komma folk och bomba på dem så man kan skjuta på dem. Det kan man ju faktiskt glömma idag, va? Det tror jag nästan. Den typen av kinetisk verksamhet, det verkar bara vara sådana här folk som i svenska alternativmedier tror fungerar fortfarande. Men hur som helst, det är dags nu här att börja tänka lite i de här termerna, och det är lite sådär halvsekt på sina håll. Återigen där, det måste vara det gamla jag här och så, jag vill inte ändra mig. Och jaha, eftersom de här två Five Eyes-länderna då, England och USA, nu har i princip hel frånvaro och har stått för lejonparten av truppnärvaron och den reguljära närvaron i Afghanistan. I ljuset då att Boris Johnson vet hur man ska spela för att vinna, då ser det faktiskt närmast ut som att Joe Bidens roll kommer att utvecklas vidare och alltså ännu lite längre i den här utvecklingen. Och över såväl globalistrivningen då, narkodollarrivningen och kungahusrivningen och EU-rivning och NATO-rivning och så vidare, ja. Och framförallt då med den här rivningen av den djupa staten, utan att någon någonsin kommer kunna beklaga sig över Donald Trump. Det verkar ju lite så, va? Ja, förr eller senare kommer ju folk ändå säga så här, nej, jag skiter i den här jävla på. Det var i alla fall bättre med Donald Trump, då visste man ju vad man hade. Han var en skitstövel, men han gjorde åtminstone, han var i alla fall en ärans skitstövel, va? Och man vet vad man har, sen gillar inte honom som person, alltså, men han gör ju vad han ska, och sen är det inte så mycket mer med det, liksom. Ja, han får väl hålla på med det, så får väl jag koncentrera mig på fotbollen då, eller något. Lite så, va? Men ni hajar. Det gör ni. Och ja, här i Sverige hajar ju en del mycket, en del hajar lite mindre och en del hajar nästan ingenting alls. Och det här med känslogrunderna, värderingar och den preferenskarta som de här bildar då, de här olika värderingarna gör ju liksom att man föredrar massa olika saker, det blir någonting som kallas för preferenskarta. Och det är ju någonting som inte alla förstår sig på i verkligheten överhuvudtaget. Och det kan man ju undra hur det är då när Omni skriver så här, en suicidforskare påminner om vikten av att lyssna, och jag vet inte exakt vad man ska säga om det här. Nu är ju så här själslig utveckling, alltså det är ju inte någon sån här riktig paradgren i ett land där man har gjort till gudom att förvanska språket och ta bort ord och göra att folk inte kan hantera sin egen förmåga att uttrycka sig överhuvudtaget. Det är väldigt svårt när ord påverkar tankar och människor inte har några ord. Och förmedla det här i bilder då på något vis med något telepatisk historia. Det går trögare än man tror, alltså. Faktiskt. Och ja, det är ungefär som empatin, alltså. Ja, men ställ det på andra sidan dörren då och så empata mig liksom. Får vi se vad det är för någonting. Ja, det är ingen upplevelse av känslor, av någon annans känslor. Det är bara så. Och det här är språkvårdat för den sakens skull. Sådär. YouTube testar översättning av kommentarer och dessutom sägs de
komma att införa en funktion som man så att säga kan man skriver en undertext alltså ner till alltså, så här vad som sägs, så översätter YouTube det då, och sen får man naturligtvis titta vad det blir för översättning, därför det är därför det är viktigt, översättningen är mycket viktigare än många tror, det är därför man har en första översättare av Iliaden och Odysséen i Sverige som heter Wallenberg då, för att inte folk ska få en massa idéer om fel saker då. Så, och då är vi tillbaka med så att säga Vandefögel, höll jag på att säga, men redan Sparta och Rom där då, som vi tog först. Så, och det kan man ju tycka är lite så här. En månad sedan Estonia-olyckan, så går arbetet. Och vi brukar ju säga att uppe hålen i Estonia. Men det här, med det här materialet har jag fattat att det är väldigt farligt att säga något som inte är väl underbyggt, säger herr Jakobsson, gällande det, vad de här egentligen har pysslat med här nu och vad som ska ske framgent. Och det får man nog ge honom alldeles rätt i, för det är också så att det är ju liksom i tjänstenreglementet, höll jag på att säga, men i alla fall när det gäller de utländska underrättelsetjänsterna som finns runt Östersjön, så är det i alla fall ett par stycken från den här tiden som alldeles, alldeles säkert bedrev verksamhet som ja, låg i deras lands intresse, oavsett vilket politiskt skick som rådde i landet just vid det tillfället. Och där kan man väl säga att när det gäller det här Schmärs då till exempel, så, eller kontraspionaget, det ryska kontraspionaget, så är väl det en sån instans som nog förmodligen har levt kvar i en eller annan form i den delen och har haft operativ verksamhet och dessutom förstått då att de så att säga andra underrättelsetjänsterna till stora delar har infiltrerats rätt så rejält. Så kan man säga. Och det är nog så att det har varit rätt många dykt på Estonia. Det behöver ju inte vara så att det är så att säga svenska intressen som, eller Ericsson då, som har varit och dykt där och tagit sig in i den här och tagit bort den här rampen och så vidare. Det behöver ju inte vara så. Det kan till och med vara andra som har gjort det och har de här grejerna nu. Så är det också. Det finns många om det här alltså. Så är det. Men det får vi ju se vad det här visar, och det kommer att visa sig. Det är helt säkert. De underrättelsetjänsterna har gjort sitt jobb. Det är lika säkert som med Palmemordet. Faktiskt. Det är. De kommer att visa saker med tiden. Talibanerna kommer att visa upp sina ledare, och som sagt, det kommer bli någonting att minnas. Och vi kan väl säga så här, man kan nästan se hur de börjar fundera på att raka av sig skäggen nu, men jag har en känsla av att det får de nog ge fan i ett tag helt enkelt. Men det kommer sekulariseras helt säkert, och alla lallare som tror att det här kommer bli något jävla sunnisekteristiskt extremistnäste, där de får väl liksom, ja men de får prata med Åsa Linderborg och såna här, alltså det är väl så, det är ju lika bra. Och sen kan de vara liksom, får alla få säga, tycka vad de vill och så vidare, så får vi se hur det blir helt enkelt. Så, och men det är i alla fall intressant att notera att talibanerna kommer ju att ge amnesti till alla som har betett sig aldrig så illa, som har då sprungit då den djupa statens ärenden och sådär, och det kan man väl säga ur det omvända perspektivet kommer tvingas till att gälla på fler håll, om man säger som så. Så är det också. Men med det sagt så kan man väl nästan också lägga till då att det är lite grann som det här med att råna banken och ge pengarna till barnen. Man ska nog inte räkna med att sitta i orubbat bo i den delen så att säga. När det gäller att man har betett sig som man har betett sig. Så. Sen kanske det inte blir fullt så många dödsstraff som många kanske önskar då. Ja, det är ju det där med kriget mot terrorismen och de här kostnaderna i form av offentlig konsumtion, och att det måste liksom skapas tillräckligt med optik för att tillräckligt många människor ska förstå varför allt hände just på det här viset som det hände, och just i den ordningen. Det är ju det här handlar om, och det är då George, han ser ut som en schimpans också dessutom, ja, då visar sina, så att säga, på tal om japanerna där, och, ja,
Han säger då att våra hjärtan är väldigt tunga då, säger den förre amerikanska presidenten Bush. Och han tycker det är djupt sorgligt då med den här talibanska, det här talibanska övertagandet. Och det, ja, jag vet inte exakt. Alltså, han kanske inte visste riktigt om man ställde till med det. Och han finns på massor med bilder i någon jävla soffgrupper då, draperad med den här jävla... Ja, Bandar bin Sultan och så vidare. Här är ju liksom ett jävla kalanka-spel liksom. Och ingenting annat. Och jag har en känsla av att han har en klump i halsen av den anledningen att han vet att nu stundar det någonting helt annat än vad som tidigare har varit. Det kan vi vara helt jävla säkra på alltså. Och hur han har förhandlat sig till eller ja, inte, det lär ju visa sig om vi säger så. Jaha, och det är en kongressledamot i USA som säger att Kina kommer att flytta in i Afghanistan för att bryta de här jordartsmetallerna som vi har tagit upp. Rare Earth Minerals då, och ja, REM då. Det är ju som det är med den saken. Och ja, som sagt, har inte Kina redan haft fingrarna på de här? Eller varför har de inte haft det då egentligen, om det var så intressant? Och USA, de har inte heller det och så vidare. Och, ja, och UD har tagit bort då alla företag som funnits. Vi har inga företag i Afghanistan längre tydligen. Ja, jag vet inte. Och som sagt, att googla Ericsson Afghanistan, det kräver ju ingen Kalle Blomqvist då direkt i alla fall. Så... Och ja, EU då passar på nu att godkänna då den här talibanska segern. Och ja, i Ryssland är rörelsen inte tillåten, och då måste det ju bero på någonting, tycker man, att man från rysk sida godtar att man nu finns i Afghanistan i den meningen. Hur kommer det här sig då? Och kanske man har kommit på då för länge sedan alltså att ja, den där måste vi ju ta koll på. Vänta nu, ska man... Finns det någon man kan använda till det kanske då? Ja, men någon tjetjen eller sådär kanske. Med underrättstjänst och prylar. Går det där att infiltrera? Talibanisarna. Folk, med folk som har disciplin och kan hålla i det här. Och så att säga till och med ta över skiten. Det kan man kanske tänka sig, va? Det kanske man hade tänkt redan på för länge sedan. Kanske redan där vid Zbigniew Brzezinski. Kanske man kom på att det var nog så man måste göra för att få styrning på den här skiten. Ja. Och några jävla frikörare med input från fel håll. Det ska vi inte ha inom skärs, helt enkelt. Det ska vara minröjt där. Om man så uttrycker saken. Jaha, och talibanerna säger ju alltså att Joe Biden, han måste dra ur alla de här amerikanska trupperna från Afghanistan den 11 september, alltså på 20-årsjubileumet för 9-11. Och det kan man ju tycka är rätt klokt gjort faktiskt. För det är ju det här som vi sa nyss eller tidigare då, att det kan komma oönskade urspårningar annars, alltså att man använder det här så att säga känslopåslaget som är vid det tillfället för att ställa till någonting och få opinionsbildningseffekter som leder den allmänna opinionen i fel riktning i förhållande till vad man önskar, om man motverkar den djupa staten. Och det är ju förmodligen bara svenskar snart som inte hajar det här med 9-11. Så det, ja, som sagt. Men vem vet, vi kanske kan hoppas på det just och därför så att säga även får oss annat till livs vid det tillfället, just av det skälet faktiskt. Och i Nya Zeeland, som är ett Five Eyes-land, så ja, ska man då ha total nedstängning och man får inte prata med grannarna. Och det är väl så att säga som omdöme betraktat någonting som kanske inte smickrar den nya zeeländska befolkningen i någon sån här jättestor utsträckning i vart fall. Typ svenskt alltså.
eller sådär. Det behövs tydligen rätt så påtagliga grejer här. Och vi, visst, vi ska inte säga någonting här. Alltså, vi tar lite trä sådär och knackar ett i alla fall. Eller så här kanske gör det. Då är det ju så här att, som sagt, det kan bli 100 spänn liten för dieseln. Alltså, det kan bli indragen tv. Och sen kan det bli så att tv-licensen blir indragen. Då får man inte se något tv. Och så vidare. Så där. Så ja, men sådär. Till exempel. Indragen tv-licens, det vore väl bra liksom. Ja, då får man ett brev som man ska visa, eller som man ska visa upp att man har tv-licens. Annars får man inte... Ja, och då har man all rätt att stänga av det där. Och med dagens teknologi så ska man väl kanske inte bli sådär helt förvånad om det blir så. Sådär, ja. Och ja, vad ska vi säga? I USA då, i norra Kalifornien, så stänger man av då 51 000 kunders el då. Och ja, det är väl inte sådär jättesvårt att googla ABB då, då när det handlar om el. Det brukar ju vara en vanlig grej då sådär. Och sen fick man ju ett namn då i artikeln då sådär. Och så, ja, det är väl bara att titta då sådär. Pacific Gas and Electric Company, PG&E då. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl bara att titta på ABBs hemsida så ser man, och de inblandade här, det är helt säkert, i den här avstängningen. Mm. Är det inte konstigt att de alltid är inblandade, men ändå är de inte något dåliga? De inblandade är allt dåligt, men de är aldrig med i något dåligt. De är liksom bara, de har bara otur hela tiden alltså. Sådär, och det är ju svensk kanske då. Jaha, och i USA, i Fulton County, så ja, där åker alltså George Soros och dem igen då, för vilken gång i ordningen. Och som sagt, det är redan så att jag har vittnat folk på den här konferensen som var, och som Mike Lindell hade, och det var väl den stora grejen egentligen som de behövde ha, alltså det är väl färdigsnackat, finns det inspelat så finns det väl inspelat, och sen är det ju bara att köra det där rättsligt då i så fall. Givetvis. Ja, så är det ingenting att diskutera om. Och sen har det här gått bort sig då i annat. Om det är med flit från Lindells sida för att skapa spelrum i sekvensen. Eller alltså en tidsfördröjning i det här. Det kan vara vad som sker relativt det som sker i Afghanistan. Och hur det slår in på inrikespolitiska situationen i USA. Det måste naturligtvis vägas mot varandra. Det är ju liksom ingen idé att Donald Trump står och skriker att Joe Biden ska avgå för det, och sen står några och lite halvdassigt säger då liksom att nej, och han har valfuskat och så här. Det går inte liksom, och det är ju, för det är ju fortfarande bara liksom inte vad då avgå för, det går ju inte. Han är ju inte ens president, sa du nyss. Du får ju bestämma det här någonstans. Mm. Så, och de här glidningarna är alltså sånt man använder för att så att säga få den här parallelliteten. Det går inte att det ligger hur snett som helst. Man får tänka på guldfiskar helt enkelt ibland. Så, pedagogiskt sett alltså. Man ska inte tro att det funkar bara med Ivar Kryger och storyn om honom då. Jaha, och boräntorna är nu rekordlåga. Jag vet inte hur man ska kommentera det där riktigt längre. Och ja, vad kan det här bero på då möjligen? Om betalningsmedlets principvärde enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, kan det bero på skuldmättnad kanske, som i sin tur beror på en ackumulerad räntekostnadstillväxt som inte klarar av att likviditetsförsörjas av en organisk eller realekonomisk tillväxt efter skuldmättnad. Så. Jag är numera helt jävla säker på att jag har påtalat det här ett oräkneligt antal gånger. Det kan ingen komma ihåg imorgon. Och jag har fortfarande är lika säker på att jag inte hör det här någon annanstans ifrån, utom möjligen då från grindvakten Kärvenka, som i sin tur har fått det påtalat av mig för jättelänge sedan och hur många gånger som helst dessutom. Det där är ju naturligtvis hur pinsamt som helst. Vi vet att om de kunde ta mer betalt i banken, så skulle de ta mer betalt i banken. De har liksom inte blivit någon välgörenhetsinrättning så här på något vis. Och bankerna är liksom, om de ska skaffa det, eller de ska hållas fram ett definitionsmässigt exempel på begreppet kartell. Ja,
Vad skulle det kunna tänkas vara för någon liten sammanslutning? Bankföreningen kanske? Eller möjligen så. Ja, jag tror det va. De har det sig efter att banklagstiftningen rätta. Det är så. Ja, så tror jag. Och ja, vilka som författar de bestämmelserna internationellt, ja. Så. Och om inte annat har de ju hand om telekominfrastrukturen. Utan telekominfrastrukturen, ja, hur går det med betalningsinfrastrukturen egentligen? Det, jag tror det är så faktiskt att till och med Apple får betala licensavgifter för sin hårdvara till och med. För den ska kunna prata med, så att säga, hårdvaran i telekominfrastrukturen. Kan det vara så? Det kanske gäller banker också. Man vet ju aldrig den här krypteringen. Som för övrigt har att göra med kryptograf som kommer från samma jävla gatuadress då numera. Eller ja, ni förstår. Och hur som helst alltså. Räntorna går mot noll efter skuldmättnad. Utan någon som helst diskussion. Så är det så. Mm. Kredittiderna. De går mot oändligheten. Så är det också. Så är det också. Och så att säga, om man skulle börja med amorteringskrav på det viset, ja, då säger det någonting också i det här. Och möjligtvis är det väl det som den svenska befolkningen behöver för att få tummen ur veagången i det här sammanhanget. Alltså för det ska svida för människor, det är ju kanske så. Och dessutom är det ju på så vis ungefär som förra gången då, det här med subprime-lånen, kreditvärdigheten går mot noll för att man ska hålla igång likviditetsförsörjningen för den ackumulerade räntekostnaden i ekonomin. Det här är så jätteroligt att prata om, tycker jag. Jag skulle kunna prata om det i dagar faktiskt. Och varje gång jag pratat om det där i 5 sekunder så känns det som att nu har jag pratat om det där i veckor. Så bra är det. Ja. Och den stora fantastiska ledarpersonligheten, Kamala Harris där, hon är ju lite passgångaraktig i några olika sammanhang. Och hon vill inte ha med den här jävla skiten med Afghanistan att göra överhuvudtaget. Hon tänker inte uttala sig. Och det får man väl säga är ganska så speciellt ur ett perspektiv gällande att vara vicepresident för Amerikas förenta stater. Jag vet inte exakt när det var så senast, men å andra sidan, jag har ju inte så långt minne, så det kan ju bero på det. Vad vet jag? Ja, som sagt, goa gubbar är på G, och den här jävla knarkskorven där, den är på väg till Stockholm, och vi en helt underbar grej, det vore väl att hon la sig och förtöjde någonstans vid den här jävla guldbron då, på tal om saker som förenar. Och ja, och den var väl på tal om i den här artikeln om när de hade varit och hämta labbutrustning i Kina, då seglade den förbi fönstret där också. Och ja, det gick aldrig att hitta det där riktigt när exakt de här tiderna var, va? Så på klockslag, så jag vet inte om det var, som så att säga, om det var någon form av bekännelse i det här samtidigt. Det gick inte att utröna riktigt det där. Men i alla fall, roligt nog i alla fall, att när hon går åt andra hållet så kommer hon ju passera i närheten av där det här fantastiska båten Vasa då ryckades, den där båten med den här. Så det, inom det sjömilitära historien så har det ju funnits två stycken framstående, så att säga, sjömilitärer. Riktigt framstående, inte som Nelson och den där jävla småseglare och sådär. Eller Francis Drake och sånt där. Alltså, här var det handlar om två stora killar alltså, när det gäller att köra stor båt eller jag stor båt. Alltså, den ena framgångsrikan här var då han som var då just då stabilitetsofficer på Vasa, och den andra var då personalvårdsofficeren på Bounty. Det brukar man ju säga i de två seriösa grabbarna i historien. Och det vore väl lite komik i det där. Alltså, det kom då en sån här vindby från söders höjder då, när hon sätter segel där, va? Och ja, så att ja, men det vore i alla fall en optik som skulle få folk att tänka efter. Alltså, vad fan, någon tagit bort ballasten liksom. Eller rättare sagt, någon har tagit bort de här facken, vad det nu är i botten på henne sådär. Ja, och hon får en ballastförskjutning och sådär. Och, ja, men då så. Det vore väl en rätt så klockren grej. Det är klart, de plockar ju upp den på nolltid, det kostar inte så mycket sådär. Det bjuder säkert kineserna på bara för att visa det om det skulle vara så. Jag tycker det skulle vara en kul bild i alla fall. Ja,
sådär lite fantasifullt i alla fall, men ändå. Och ja, den här hackaren som snodde 600 miljoner dollar från en kryptoplattform, han har nu blivit erbjuden och jobb som säkerhetsrådgivare, alltså chefsäkerhetsrådgivare på den här plattformen då. Och det kan man ju säga är lite sådär. Och man får väl nästan säga så här också. Det luktar inblandning av underrättelsetjänsterna rätt påtagligt, skulle jag vilja påstå. Inte ens i små termer, det är jättemycket helt enkelt. Och det kan man väl fundera lite på i de här sammanhangen. När de här olika plattformarna i de sammanhangen och när det gäller såna här virusskydd och såna här grejer. Vad är det här för någon jävla verksamhet egentligen? Det är ju helt digitala verksamheter, det är uppenbart. Ja. Mm. De kanske utnyttjas av något intresse, vem vet? För att göra analogin lite speciell så, eller det här med analogi lite speciellt ska vi säga, så är det ju så här då att om vi tar till exempel den här i Venezuela då, den presidenttypen som inte hette Maduro då, den andra där, Guaido, ja sådär, och ja, han var ju liksom inte vald, så det var ju inte Joe Biden heller, men skitsamma liksom. Så, men om man tar ju sådana länder man håller på med regimskiftesverksamhet då, så, där, så är ju Venezuela ett sådant exempel. Och nu kommer ju afghanska vicepresidenten Saleh, han deklarerar sig själv som legitim då president i och med att den här första då penningorienterande typen stack då med stålarna, han som var den rådgivare då som förmodligen inte motsvarade allt för mycket i alla fall då. Och ja, hur det nu var, han var svensk då, medborgare. Och den här då afghanen här, Saleh, han tycker då att nu är det han som är president. Och nu undrar ju vän av ordning då, hur det här blir analogiskt då, eller i analogin då. Hur ska man se på det här nu då? Och om de här länderna nu godkänner då talibanerna och sen så kommer någon annan och claimar liksom att men det är jag som är president och jag är legitim president. Okej. Okay. Men hur gjorde västerlandet då i förhållande till situationen i Venezuela? Och så där har det ju varit hela tiden. Och man har ju i olika sammanhang anfört det. Ja, man försöker ju via opinionen skapa då en tillsättning av presidentämbetet till exempel. Och det kan man väl säga lite grann i samma tema som inom samma tema som gäller för Joe Biden då, som blev utnämnd av tidningarna då i första hand och sen då av en då så att säga lagstiftande församlingar då som inte hade någon koll eller hade koll men hade en moral som var lite annorlunda än vad som kanske kunde förväntas. Och som sagt, det här var ju ändå en stingoperation. Det var ju precis som man sa då på Michael Lindells symposium där att det här är ju inspelat. Det är ju liksom inget snack. Det är inspelat när Dominion kommer in efteråt för att rikta upp programvaran för att det inte ska synas vad som har hänt. Och då spelar vi in det också. Så. Och då måste man ju som sagt ha lite tillgång till den hårdvara som det här handlar om alltså ytterst. Så. Det är ju så det går till. Eller måste gå till. Och det här med att låta människor vara helt utan påverkan, det kommer inte bli något bra nu. Det här är någonting som händer globalt. Det här är någonting som kommer att få efterverkningar, återverkningar, konsekvenser, effekter på hela planeten. Och det är ingen diskussion. Och Sveriges roll, den är vad den är. Och som sagt, det är ju lätt att konstatera att ni är jordens bästa internetpublik. Det här är inte vad andra kanaler håller på med överhuvudtaget. Det här är det som ger en möjlighet att extrapolera framåt. Och det är det som är det jättemärkliga. Om vi till en början kan enas om var vi befinner oss.
Ja, det är ju inte så jävla svårt sådär. Ja, det är klart det är svårt om man säger så att det stora problemet just nu är att det väller in migranter här då. Jaha. Det är det största, enskilt största problemet, och det beror inte, det har inga underliggande beroenden som gör att, som i sin tur är kopplade till en massa andra saker. Och för att komma till rätta med det där jävla, annars flyttar de bara trycket på något vis alltså. Problemet ligger ju inte, där är ju en del av problemet, ett delproblem. Eller till och med nästan en effekt av grundproblemet som de utnyttjar. Men om vi kan enas om vad vi är först, var vi befinner oss, vad som är farligast på kort och lång sikt, och göra en liten bedömande mall som man gör i militären. Ja, och sen fattar vi ett beslut i stort som vi skriver ner. Sen tittar vi, var har vi varit någonstans? Var har vi börjat någonstans? Var har vi några punkter där i den här utvecklingen, så att säga, hållpunkter till exempel, då det här måste ha effektuerats som det gjorde med hänsyn taget till att syftet var att hamna där vi är nu. Ja, och så fastställer vi en sån punkt. Så drar vi en linje och förlänger den vidare. Ja, och så ser vi ungefär var vi kommer hamna. Det är ju egentligen inte så mycket mer än det. Alltså, om vi kan definiera ett enskilt vinstmaximeringsintresse som figurerar återkommande i flera hundra år. Ja. Och vi har samma inneboende monetärmekaniska funktion sedan 1931 då. Och sen har vi dessutom tidigare då med ränta och såna här grejer, men alltså i det här systemet när man ersätter guld med skuld då. Så. Ja, och då är det ju liksom inte ens något att diskutera om. Ja, det är bara så. Där finns ju den mekaniken, och därför kommer Glass-Steagall och det här. Det är liksom ingen att prata om. Så, och sen, det är bara där. Egentligen behöver man bara gå till 31 och sen... Ja, om man inte... Men kan man ju gå ut åt sidorna då för att se hur egentligen såg det ut mera då? I alla fall. Ja, det kan man göra. Och det finns lite poäng med det då. Men i hårda drag så räcker det. Från 31... Så. Och då kan man lätt ta sig in till vad som ska hända framgent i det här. Samma strukturer, samma intresseinriktningar och så vidare. Det är inte svårare än så nu. Och det vet ni. Så ett stort tack för går på Swish och Patreon. Tack för att ni följer den här kanalen. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Med det så kan vi väl säga att det är onsdagsslut då, eller mysslut i alla fall. Och vi får väl se om vi kör imorgon. Annars kör vi på fredag. Och så får jag önska härskapet en väldigt trevlig onsdag kväll.